Det är jätteroligt att vara här. Jag ser fram emot den här diskussionen. Ja. Jag jag ha. Och du var fantastiskt att du har dukat upp med croissanter. <här> För vet du vad? Så jag började sluta äta så mycket socker så jag dragit ner på bullarna. Men när jag fyller råd då är det croissanter som gäller. Okej, okay. mm. och de de är lite speciella kan jag säga. Är de? Ja. Du kommer gilla dem. Vi mm. pratar mer om dem lite senare. Vill du ha lite kaffe? Ja, oh, gärna. Supergärna. Jag har någonting att erkänna. Mm. Uh, jag har bott i Sverige snart 25 år. Mm. Och som fransman det är en sak som jag inte kunnat riktigt kunnat sluta med. Vad är det då? Att Jag har socker i kaffet. Ohoho. Ska du ha det nu också? Alltså jag, jag, jag måste. Du måste? Jag, tyck, alltså jag tycker inte att det blir så jättegott. Jag har, har du fått... provat två veckor utan och se vad som händer? Ja. Det, jag har testat. Utan, mm. jag, jag har fått några, alltså en längre period? Sedan. Ja. Länge utan ja. Alltså, det här är jättefina bönor. Alltså, det, ja. är, det är eh, Johanna Alm som är en av de bästa rostarna i världen. Mm. Alltså, hon gråter när hon ser mig hela socker i kaffet. <här> Men jag gillar, ändå, jag, jag gillar ändå vad hon säger. Att, ja. En bra kopp kaffe, det är den kopp kaffe du tycker om. Ja. Och för mig att ha lite socker, jag äter väldigt lite socker för övrigt. Men just i, socker, i kaffe tycker jag, jag gillar inte bäskan som kommer fram. Ja, så äh, ja, nu är jag i alla fall jag har känt min... Men, äh, men det, och, du jag, jag, jag hade ju mjölk i kaffet förr i tiden. Okay. Sen fick jag för mig, för det är ju så många som säger åh jag måste bara ha utan mjölk. och Så, där. så tänkte jag men jag ska också testa att köra mjölkfritt. Bara för mm. att testa liksom. Och då så kunde jag inte ha mjölk i kaffet. Och sen när jag hade i igen, då, smakade jag, då hade jag nu hållit på i två månader tror jag. Då smakade liksom kaffet välling. Och då kunde jag inte ha mjölk i kaffet längre. Så där rök mjölken. Jag, jag, jag tycker att mjölk är lika tramsigt som socker. Men jag, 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 jag känner. Man, man erkänner man är all Ja. Det får vi på ja, jag bara, Så här vet du vad. Jag känner, alla får äta mycket socker de vill. Bara man tar ett medvetet val. Det är det viktiga. Mm. Att man vet vad man gör. Jag är supermedveten nu. Ja, det är bra. Så att jag är bagare, ja. så det är en hel, en hel del socker som tar sig förbi <laughs> mina, mina, mina händer. Ja. Men bra. Kan inte du bara berätta? För Jag vet, jag har följt dig väldigt länge. Mm. Jag tycker att du har ett så sjukt spännande sätt, språk, ton, kunskap och engagemang. Oj, tack. Nu jag. Som är jag alltså, Det är inte många dels folk som är utbildade som har disputerat som kan mat i sitt djupaste... Som också vågar ta ställning för saker, för man är så himla begränsad. Som, som när man är forskare, när man är, mm. ju, när man är ju akademiker. Jag blev ju journalist efter att jag hade disputerat, för jag tyckte att forskarvärlden mm. behövde granskas. För jag tyckte man kunde liksom överdriva resultaten av sina studier. Och, så där. och jag gillade mm. inte maktstrukturerna där. De är ju väldigt... Ja. Liksom Men vill, vill du berätta lite för de som inte vet vem du är? Och, ah, och göra en liten... Vad du, vad du tycker? är... Det är viktigt för att veta. Ja, jag disputerade ju biokemi, eh, som gör är kroppens fantastiska kemi. Det är helt magisk. Och, eh, så det är liksom den bakgrunden jag använt när jag har granskat kosten. Så till början jag jag mest om nanoteknik och bioteknik och så. Men sen våren 2008 så intervjuade jag en kvinna som hade typ två diabetes. Och som berättar liksom för mig dag, liksom, om dagen när vågen stod på 100 kilo. Hon behövde liksom mycket insulin för att få ner sitt blodsocker. Och sen lade hon om kosten. Utan att räkna kalorier gick hon ner 40 kilo i vikt och fick perfekta blodfetter. Och eh, perfekta blodsocker. Och hon åt ju en LCHF-kost som ju var superkontroversiellt då. Mm. Men henne, så jag har läst mycket idéhistoria under min utbildning. Och då lär man sig att eh, forskare har ju vandrat vilse många gånger under historien. Liksom. Så hennes historia fick mig att bli nyfiken. Liksom på, men vad, Hur går det? Gå ner i vikt utan att räkna kalorier? Och så blandade hon grädde och crème fraiche som fil till frukost och hade perfekta blodfetter. Och det talade ju liksom emot allting det vi har lärt oss. Liksom. Så då, det väckte min nyfikenhet och då började jag gräva i den vetenskapliga litteraturen och ja, i historien. Mm -hmm. så, hur har liksom idéerna kring våra kostråd formats? Var kommer de ifrån? Och vad hade de för vetenskapligt belägg? Och det var väl där jag upptäckte att det var ju liksom, den vetenskapliga grunden var ju som en så här schweizerost full av hål och luckor. Och sen var det en läkare som sa nej, nej att alltså, det här kan jag inte riktigt komma ihåg hur det växte fram. Men så började jag inse att det är stor skillnad på kroppen omsätter socker liksom som finns där i och stärkelse som finns i brödet. Mm. Att det tar helt olika vägar i vår kropp. Påverkar oss olika. Och det var då det jag började granska vetenskapen bakom tillsatt socker. Det finns socker och socker. Det finns De socker och socker. Det finns mm. socker och stärkelse. Och sen har du skrivit en, en rad böcker. För jag, det var då jag lärde veta vem du är. Det var en, en bok som hette Ät söttare blod. Ja, det var den första uh, där. Ja. Ja. Och Den också var väldigt intressant. För att, jag har jobbat med socker jättemycket. Alltså man jobbar med isomalt, och glukos, och, malto, mm. och maltodextrin och alla de olika, olika typer av socker. och Sen kom stevia in plötsligt som åh, det här är naturligt. Och så mm. uh, så det, jag har varit väldigt intresserad, för man är intresserad av hur socker kristallisera socker, molekylerna. Ja, uh, mm. uh, det är kemi. Alltså. Det, det är kemi. Men jag, mm. jag, jag vill fördjupa mig mer i det och få din inblick. För att jag har där konditori... Vinkel. Ja. Och jag tror att många konditorer där ute vet inte riktigt vad det är för socker de använder i sina produkter. Att använda glukos, de olika typer av glukos som finns och hur den produceras. Så jag eh, ser alltså fram emot en väldigt, väldigt lärorik diskussion och få din, din, din blick i det. Mm. Men vad, vad händer nu? Vad gör du nu? För Jag ser det mer så att du jävlas med industri ganska mycket. <laughs> ja. Det... ja, men det gör jag ju. Det glömde säga. Ah, nej, men nej, nej, så säga. Om vi fortsätter då. Jag skrev en bok om barn och socker. För Jag tycker det är så viktigt att få bort sockret i barnens kost. De äter ju mm. alldeles för mycket. Sen när jag skrev en bok så jag undrar jag hur sjutton får vi ungarna att käka då? Om de inte ska äta tonvis med socker. Hur kan inuiters barn käka valspäck och fiskögon och våra barn de kan knappt äta laxfilé? Och då satte jag mig in, in i den forskning som handlar om hur man lär bebisar äta mat. Som är otroligt spännande och ju kan få väldigt matglada barn faktiskt. Och det handlar om första året i livet. Det är jätteviktigt. Och sen under hela den här resan då. då från liksom typ 2 diabetes åldersdiabetes ner till bebisar. Så har jag läst så många ingredienslistor. Och så började jag fundera. Men vad är det för budskap på maten? Det stämmer ju inte alls med ingredienslistan. Liksom. Eh, så här, hälsofilen innehåller en... Liksom en tredjedel av alla kalorier i den är tillsatt socker. Det är ju inte hälsosamt. Och det var då jag började skriva öppna brev till livsmedelsindustrin och skrev min senaste bok, fejkmaten. Och där har jag anmält många vilseledande budskap. Och insett att livsmedelslagstiftningen skyddar ju inte oss konsumenter. Vad va kan man göra om man är i affären och ser en produkt som påstås vara det? Proteinrik och, och det är bara typ 6,6 procent. Eller alltså, ja. hur, vad, vad är tillväga? Ja, Då så måste man kolla vilket bolag säljer den här produkten i Sverige. Sen måste man kolla upp vilken kommun har det bolaget sin, sitt huvudkontor i. Mm. Och Sen skickar man en anmälan till kommunen. Och, då ska de, och i kommunerna finns det livsmedelsinspektörer som ska granska det. Ja, det är Livsmedelsverket som... Styr nej, livsmedelsinspektörer. Varje kommun, kommunala okay. livsmedelsinspektörer. Mm. samma som granskar dig som vager om du mm. har ett bageri. Livsmedelsinspektörer, jag älskar dem. Ja. De är fantastiska. Ja. De, Ja, jag har väl lite kluven inställning. Jag tycker vissa kommuner mm. har ju väldigt duktiga livsmedelsinspektörer som är på konsumentens sida. Mm. Andra kommuner kanske... Jag, jag är van med franska livsmedelsinspektörerna. <laughs> de, de är inte lika öppet som de är i Sverige. Jag har alltid tyckt att det finns en, en uh, rimlighet här att uh, det är inspektören som ska bevisa att du gör någonting som sätter folkets liv i fara. Medan i Frankrike det är det jag som ska bevisa det jag gör, inte sätta folkets liv i fara. Så det är ett mycket mer komplex process på min sida. Här är, kan komma en, en inspektör och tycka ja, att det här, det här får man inte göra, det här är farligt. Eller så. Mm. Då kan man ju ha en diskussion kring det. Är det farligt eller inte? Mm. För jag har haft ganska roliga diskussioner om, eftersom jag såg på mig ganska Spännande processer i ett bageri och restaurang. att separera grädde, mala mjöl. Alltså, det är saker som inte är så mainstream riktigt. Så de har ingen riktigt mall. Hur är vad är hur mjöl? Mala här, mjöl, liksom. vad är hälsorisken ah. där? Damm? Alltså, ah. äh, äh, hälsorisken för dig? Hälsorisken ja, med för medel för med damm och brand mm. och så. Det Det Amen. gäller ju vissa fysalium och vissa, vissa... för Jag köper då hela spannmål och maler den mm. och gör det till mjöl. Och, då måste man ha en rad olika kontroller och så. så att, mm. Det kan jag rekommendera. Är det någon som, som, som bagare som vill mala mjöl, om man vill möta Livsmedelsverket och, och Livsmedelsinspektören väldigt bra, då, då finns en dokumentation på Eldrimner, på deras hemsida, som mm. man kan ladda ner och där man gör en rad olika besiktningar, som man kan bedöma om det finns... Det, det kan finnas ju oh, saker som, mm. som man inte vill ha i spannmål, som sjukdomar och så. Mm. liten parentes. Men, eh, så att, Kommunen, det är där man vänder sig emot. Det är där man ska anmäla. Och, och det här tycker jag är fel helt enkelt. För de här bolagen de säljer sina produkter över hela Sverige. Mm. Och vissa livsmedelsinspektörer är väldigt noggranna i sina kontroller och tycker att det ska stämma med lagstiftningen. Andra livsmedelsinspektörer undrar om de ens har läst lagstiftningen. Och de kan ägna sig åt ganska skruvade, som alltså jag anmälde, naturgodis. I naturgodishyllan finns det ju så här typ mm. lakritsfudge. Det finns ingen skillnad Oj. på det och vanligt godis. Liksom. Och då är det frågan varför ska du sälja som naturgodis? Det är ju inte mm. naturligt. Det är det lakritsrot eller är det salmiak? Ja, salmiak är definitivt ska, inte Om du, du ska sälja något som naturligt då så behöver det vara... Existera i befintligt skick i naturen enligt Livsmedelsverket. Så det ska mm. vara liksom en råvara som du kan skär. Du kan riva den, du kan skala den, du kan liksom, liksom processa den lite. Mosa den kanske. Mm. Men du kan inte liksom bryta sönder den till sina minsta beståndsdelar och välja en av dem. Så mm. lakritsextrakt är ju ett extrakt av lakrisroten Så lakrisroten är naturlig. Men lakrisextraktet kräver en livsmedelsprocess. Det är okay. inte längre... Men är lakrisextrakt gjort på lakris från början ja det tror jag. Men där jag lite... har fått exempel på sådana naturidentiska molekyler. När det ja. gäller ljudgubbar och hallon som jag också ja, blivit rättad Ja, men då ska det stå arom på. Så då är det inte ett extrakt från lakritsrot. Utan då är mm. det ju en ett lakrisarom kan det stå. Då. Mm. Då är varför det... kan det stå lakris när det är salmjakt då? Ja, salmiak är ett salt. Det är ammoniumklorid. salmiak är inte ladris. Det är kemikalier man ja, blandar det är kemikalier. Ihop. En, av mina, en av mina första kemilektioner i åttan fick vi smaka salmiak. Ja, och det är inte svart, oh. eller hur? Nej, det är, är vitt vit salt. Det är, salt. Det är salt. Ja, ammoniak. Ja, tar du ammoniak i en bägare och mm. så tar du, du saltsyra i en annan bägare. Ja. Så får du ihop dem. Då får du en rök. Det blir salmiakrök. En vit här. rök. Ja. Och då är... man slickar i den. Där, jag ja, ja. Jag är inte så uh, förtjust i lakrits på den anledningen. Men det är salmiak. Du, du är i Sverige. gillar jag. Ja, alltså, den, den är fin, den är älsosam, ja. den är härlig. Men ja. salmiak är inte lakrits. Nej, salmiak är ett salt. Ja, ja. det är ett salt. Det, ja. det, är, ja, det är bra att vi har det klart nu. Alla som älskar sin salmiak kan börja Du på vet, vet du vad vi gör? Alltså, nu måste jag säga Våra barn får ju, äter kanske mindre socker än andra barn. Då. Okay. Men vi har så här, det finns att köpa en blandning av lakritspulver och salmiakpulver. Mm. Och det tar de och så här doppar ibland torkade aprikoser i. Det de gjort. Vi har använt det för att göra liksom, typ lakritschoklad hemma. Som mm. är alltså mindre socker i. Typ Men så ser jag min son en dag stå och doppa en banan i det där pulvret. Jag tyckte det var jättegott. Oh. Så det, det kan man göra. Men eh, jo, men det här med, med anmälan av naturgodis. Mm. För jag menar, då skulle man ju kunna kalla allt vanligt godis. Om lakrisextrakt är naturligt, då skulle allt godis vara naturgodis. Liksom. Då förlorar begreppet natur sin betydelse i butiken. Så jag tyckte att liksom, i naturgodis borde det vara tvunget att vara någon form av riktigt naturlig komponent. Typ en bit ananas, mm. en cashewnöt. Någonting som kommer från naturen. Och det tyckte ju faktiskt många av de livs, liksom livsmedelsinspektörer de som granskar Coop och, och andra. Men i Malmö då så granskar Perot som säljs av Cloetta. De tyckte att det är vedertaget nu att sälja lakris som naturgodis. Så då får det vara så. Och jag bara, men lakrits är ju vanligt godis. Varför ska det säljas som naturgodis? Och då tyckte livsmedelsinspektören att, ja men... Eh, det, det är ingen som tror att naturgodis är nyttigare än vanligt godis. Och jag bara, men det tror man väl visst. Varför ska du då säljas som, som naturgodis? Nej, och då tyckte hon att det har blivit vedertaget. Så då ska det vara så. Och jag det vet, jag bara, ja, fast nu har lilla Stina hon har snattat så mycket nu i butiken, så det har blivit vedertaget. Så nu måste hon få fortsätta då. Eller? Det, så kan man ju inte resonera. Mm. Så nu det är någonting som man ser i de flesta, alltså glass och godis. Det är ju... Man kan använda begrepp. Jag har blivit rättad av vaniljglass som inte innehåller vanilj, eller vanilj, uh -huh. vaniljskum som Cloetta gör. Det finns inte en molekyl vanilj i den, men de använder begreppet vanilj. Och det uh -huh. blir väldigt svårt, för då ska jag göra någon vaniljfudge, cola, uh -huh. en vaniljglass, en vaniljsås. Så då, då kommer jag använda som är uh -huh. den Men att man inte skyddar, att man utgår från att folk förstår att det kan inte vara Naturligt vanilj såklart. Så att då är det helt okej, okay, för det känns inte vilseledande. Medan jag tycker att det är vilseledande när man ser sådana där fruktgelé. Där det mm. finns bara arom och de tre första ingredienserna de är ju maltos, glukos, fruktos, dextros. Mm. Sen inte, är det jordgubbsarom. Liksom. Och sen är det jordgubbsarom. Mm. Kan, du, kan du berätta lite? Då ska det egentligen stå med jordgubbssmak. Mm. Eller med smak, frukt, då är det arom. Frukt. Skum. Ja, fruktskum. Ja, precis, Jag tycker att det där är fel. Liksom. Och vad är frukt då? Är ja. frukt? Är, jag har försökt anmäla. Är spannmålen frukt? Ja, åh, nej, är majsen nej. frukt? Ja, nej det skulle jag inte säga. Nej, okay. nej. Och Vad är de fyra första ingredienserna i Ja, är de ja, ja där det är glukosfruktosirup ja. som kommer kan du från. Kan du berätta hur de, gör, hur de där görs? Ja, De olika sockerarterna. Ja, ja. Ja. Kan vi göra en liten, en liten granskning? Kan vi börja med alltså, Sakaros? Ja, det är min kaffe. Ja, Sakaros, det, det, det du har i socker mm. det tas ju från ett sockerrör. Då. Mm. Eh, det vanligaste socker i Sverige är ju betsocker. Det tas från en sockerbeta. Och då tar man hela den här sockerbetan som alltså säkert är ett näringsrikt livsmedel. Och Så tar man bort allting som är bra för kroppen. Alla vitaminer, mineraler, allt som är bra. Visst vad det, Vet du vad det är vad som händer med det? Den här är berätta. Ja, det, är, det är ju ett näringsrikt djurfoder. Ska du sälja dem. Det är med och betfor. Det vet alla som rider vet att man ger hästarna. Mm. Liksom sånt. Eh, och den, så renar vi fram en ren kemisk substans, och Så är det den vi äter. Så vi äter energin i sockerbetan. Men så biokemi ser jag ju all näring, vitaminerna och det där. Det är ju som smörjmedlet i det här magiska maskineriet vi har inom oss. Det är så komplext. Det var det som liksom fick mig att fastna för biokemi. Att man bara, oh hjälp, liksom, att vi ens kan leva. Det är helt sjukt. Och nu plötsligt liksom så tar vi bort allting som egentligen driver det här maskineriet. För vi måste ju äta det som ska driva vår kemi. Liksom. Det tar vi bort, det blir djurfoder. Själva äter vi den rena kemiska Substansen som bara ger energi. Och det är klart att det är ohållbart. Liksom. Vi har alltid lite utrymme för, alltså för lite socker. som en liten Är sockret i kaffet det enda socker du äter så är det fine, liksom men, men så blir det. Och så det är så framställt. sen kan man Och sakaros. Ett socker som består av glukos som sitter ihop med fruktos. Mm, det är två molekyler. Ja, och glukos finns ju i stärkelse. Det mm. är ju det socker som kroppen jättegärna använder som energi. Och tittar man på kroppens biokemi så är ju vår kropp optimerad för att drivas av glukos. Mm. Det forskarna tror är den farliga delen av tillsatt socker är fruktos. Så man tror att det är fruktos i stora doser som skadar oss. Eh, och då, så tänker man kanske såhär, nu sitter du och tänker, men fruktos är fruktsocker. Det finns ju frukt, ska det? jag tänker inte ja, så. Jag vet, Nej, men kanske, men kanske, kanske tänker tänker fler också. Man ja. tänker fruktsocker, fruktos är frukt. Ja. det är nyttigt. Ja, men precis. Men liksom, det finns ju tillsatt socker. Och köper den en påse gelégodis, liksom, 160 gram är väl standardstorleken typ. Då får du i lika mycket socker som det finns i sex äpplen. Om mm. du köper liksom sex äpplen, hur länge räcker de då? Ja, men det är fiber också. Det är ja, vitaminer. Fiber och, vitaminer. Det är... och då äter alltså, ett är... äpple per dag kanske. Man orkar inte äta sex äpplen heller. Ja, det är lite tillbaka till juice och, ja. men, men, och så. Man, så man, det man har är tagit så... bort allt som är nyttigt från en uh, ja. från, uh, från, uh, från, uh, växt. Och det gör ju att vi inte blir mätta av det där sockret. Så det mm. överäter vi Sen så mm. kan man klyva bindningen mellan glukos och fruktos. Mm. Och då får man det som kallas för invertsocker. Yes. Ja. Sen så kan man ju då, det finns det ju massa saker man framställer från stärkelse. Mm. Då tar man hela den här stora, långa stärkelsemolekylen som man har. Kan man klyva den? Det är ju massa glukos som sitter ihop som liksom pärlor på ett pärlband. Mm. Klyver man det i mindre bitar får man maltodextrin. Mm. En väldigt lätt liksom, löslig form av stärkelse. Det vet ju säkert mm. du. Det mm. kan vara liksom, första ingrediensen i en dippmix till exempel. Jo. Då köper vi den här stärkelsen som är jättebillig att framställa för såhär 550 kronor kilo Och sen så... så um, om man kliver upp det ännu mer då får man det som kallas för glukossirap. Då blir det mm. som en sirap. Kliver man upp stärkelsen hela vägen så man bara får fritt glukos, då får man det som kallas druvsocker. Eller glukos på ingredienslistan. Och igen, druvsocker är inte gjort på druvor. Nej, Nej. druvsocker är glukos. Ja, men för att vi, ja. alltså, positiva, på svenska ja. det är det sådana svåra begrepp. Men det finns citronsyra, vinsyra, druvsocker. Det är såna jävligt snygga namn för, ja. för, för någonting som inte är naturligt från början. Som ja. är hårt processat. Ja. ja, men så är det ju. Det är ju säkert, alltså Tittar man på kemisk historia är det ju säkert att de hittade citronsyra i citroner och då blev det syran från citroner. Liksom. Mm. Men idag framställs ju inte citronsyra med hjälp av citroner. Nej, det görs på glukos ju. Ja. ja, man tillsätter... Ja. Ja. Precis. Ja, men eh, nästa steg då, då. För druvsocker är ju sött men inte jättesött. Mm. Så då, om man vill att det ska bli ännu sötare så förvandlar man med hjälp av enzymer glukos till fruktos. Och då får man det som heter glukosfruktossirap. Mm. Som i USA heter high det fruktos som är, corn syrup. Och det är förbjudet i Europa va? Nej, det är inte förbjudet. Det är inte man förbjudet. har haft ett handelsstopp på det. Så att man mm -hmm. har, för att skydda europeiska sockerbönder har mm. man liksom haft en begränsning för hur mycket mm. sånt man får använda. Men det är borta nu. Okay. Är det för att skydda bönder? Inte för att skydda befolkningen och folkhälsan? Nej, nej. Okej, okay. Roligt uh, prioritering. Mm. Um, för USA är det här i och syrup uh, ja, i ett gigantiskt problem. Jag ja. läste lite om det här ankläver. Uh, vi kallar det så här foie gras. Ja. Att, uh, att det just att det gör att man kan få en extremt fet lever. Uh, ja. för att Men vet du uh, vad? Det spelar ingen på. roll om du äter vanligt tillsatt socker eller high fruktose corn syrup. För båda innehåller fruktos. Mm. Och det som min andra bok handlar om då, det är ju att fruktos, det är egentligen en ganska reaktiv molekyl. Så den vill inte vi ha ut i kroppen. Liksom. Mm. Uh, så den går in i levern, precis som alkohol. Och då kan det ju vara så att du liksom har sprungit en mil när du käkar din påse godis. Och då kan levern omvandla fruktos till glukos. Men när äter du den där stora påsen godis efter att du har ätit en stor portion pasta och kanske har suttit liksom och tittat på Netflix hela dagen. Och du har inte rört dig och inte bränt glukos i musklerna. Då, kom, då kan man se att när du äter ett överskott av, socker i form av, eller överskott av kalorier i form av fruktos. Då drar det igång en fettbildning i levern. Mm. Och det är det forskare tror orsakar fettlever. Jag vet inte om du läste det i DN häromdagen, så var det ju så här en, att det är en explosion av fettlever nu. Mm. Nej, jag, läste, jag tittade på en föreläsning från en, en fransk forskare mm. som berättade att det här var en, en det håller på bli en epidemi. Ja, Och det är i, ju USA, det. I är det en epidemi verkligen. Ja, en tiondel av alla unga. Och det är ju ja. jättedåligt, för det är ju fettlever ökar ju risken för levercancer 17 gånger mm. enligt en svensk studie. Och där har du ju Levercancer vill du ju inte ha. Liksom. Det är mm. en fruktansvärd form av cancer. Men du, du menar att den här lilla oraffinerat rörsocker som jag har i min kaffe, den, den beter sig exakt likadant i kroppen än om jag skulle ta in high fructose syrup? Ja, i princip. Ja. Det kan ha lite... High fructose corn syrup det är vad heter det, där är fruktosen fritt. det sitter inte ja, ihop med glukos. Ja, det är, spjälkat, de är ju... Ja. Och då går det lättare ner i tjocktarmen. Mm. Och det är svårare för kroppen att ta upp fritt fruktos. Det är lättare för kroppen att ta upp fruktos och sitter ihop med glukos. Sen bryts mm. det ju ändå i, liksom, i kroppen. Så fruktosen går in i levern och glukosen går ut i kroppen. Men, eh, ja, men jag tror att det är lite hugget som stucket. Liksom. Men sen är ju allt en dosfråga. För när du äter lite fruktos, då kommer kroppen hinna med att bryta ner det. Även, alltså jag tänker att de där kalorierna kommer inte mätta dig. Så det kommer bli lite extra kalorier du äter varje dag. Liksom. Mm. Men, men det är ju stor skillnad att ta liksom en sked socker i kaffet då, jämfört med att äta 160 gram gelégodis. För det är 32 sockerbitar i det. Så det är som att du skulle äta ett berg av socker. Liksom. Och, det, och, och det forskningen tyder på när man kartlägger hur det här med fettlever funkar hos möss och så. Då kan man se att det är en dosfråga. Hur mycket vi överbelastar vi liksom. allt. Jag skulle säga från Lemers perspektiv är det nog, kanske lite bättre att äta lite socker då och då. Mm. Istället för att äta liksom stora doser vid ett och samma tillfälle. Låter lite som alkohol. Ja, ett litet glas vin här och där och så gott. Och folk känner jag inte att två flaskor varje, varje ja. dag. Um, det, är, um, det positiva är att det är många som tror att det är mycket socker i vin. Det beror på vilket vin det är. Alltså, om man, ja. vi, hade, vi hade Ida här. På din stol och det om vin och just hur mycket tillsatt socker som hamnar mm. i mm. de flesta bag-in-box. Just för att skapa alkohol. Så att det blir högre alkohol i vinet. Och då kan det vara uppåt en sju gram i dem per... Mm. Och då står det sju gram socker. Och så tänker vi, det där är mycket. Men Systembolaget har i alla fall tidigare... Nu vet jag inte om de har börjat ändra, men det har varit per liter. Så om du har sju gram per liter så är det att du har två sockerbitar per liter. I en läsk är det... 10 gram per deciliter. Jo, okay. Så det är liksom mer tio gånger mer i läsk. Per liter. Ja, så per liter är det ju då 100, det är 100 gram. 100 gram. Ja. Ja, så det är 7 gram mot 100 gram. Så det är väldigt mm. mycket mindre socker, även i sötade viner, än vad det är i till exempel läsk. Mm. Så det är lite som alla olika, olika ämnen. Det är så mängden är giften. Ja, mängden är giften. Ja, Men jag, jag tror också oh, att visst. det är väldigt mycket i, i processen. För det där är också, jag tror att det, av det jag läst om, om socker och forskningen, det är väldigt mycket så siloforskning. När man kollar på med effekt om vissa, vissa egenskaper, och att ibland man kanske glömmer att zooma ut och gå i sidoprocesser. Eh, jag brukar titta på till exempel askorbinsyra. Uh. Som har tillsatts i mjöl är, är ganska länge, i 40-50 år. Uh -huh. Och då de flesta säger att askorbinsyra är C-vitamin, det är inte farligt. Och vad, vad kan vara problemet? Och det jag ser med askorbinsyra i mjöl, det, det är inte att det är, det är farligt för vad det är. Det är farligt för att plötsligt när det finns askorbinsyra i mjöl, då kan du knåda degen mycket, mycket hårdare och mycket längre. Jaha. För det är ett antioxidant. Så det kommer att inre oxidation. Så du kommer kunna binda glutenet och göra glutenet väldigt mycket starkare. Och Kombinerar du det med en snabb gästning med massa gäst på 35-45 minuter, uh. då får du ju väldigt stark gluten som kroppen har svårt att bryta ner. Askorbinsyra har inte en direkt effekt på din kropp, men den har en sidoeffekt. Den är inte farlig för vad den är, den är farlig för vad den får det att göra med råvaran. Men gud nytt så process. intressant, det hade jag ingen aning om. Så, och mm. när du knådar gluten, då ändrar det struktur? Alltså du Ex förstärker den, den blir ju förstärker. starkare. Och kombinerar du det med tillsatsgluten i mjölet, som är också atomiserat, som är mycket starkare ja. än den naturliga gluten som bildas i mjölet. Ja. Och då plötsligt blir det en helt ofarligt liten molekyl som görs också på majs. Förresten, ja. <laughs> görs på glukos ja, också. Ja, just det. Men de här mikroorganismer som skapar eh, askorbinsyra från glukos. Ja, precis. Ja. Det är en, en, en rad olika, olika mögelspår och så som, ja. som kommer. Men att, att de, den är lila, obefintlig plötsligt kan ha en gigantisk eh, påverkan. Och nu sitter hela svenska folket och, och äter ju. Hej och hå. Uh, Vitbröd med mjöl, med askorbinsyra, med tillsatt gluten, med snabba jäsningar. Och, och vi älskar man... ju det här extremt fluffiga brödet. Liksom. Mm. Nu när jag har kommit bort ifrån det, då känns det som att man äter en svamp. Ja, liksom. man ska äta luft. Alltså, jag har aldrig förstått varför man skulle köpa luft. Alltså, luft Nej. kan man andas. Jag brukar, Nej, det är liksom jag, du, du ser här, det mitt bröd, det här. det här. det kan man ta en tugga, och sen ja. kan du. Du, du kan andas. Du ja. behöver inte äta luft. luft är, man behöver inte köpa luft. Hur luft kan man andas. Ja, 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 ja. eh, det här är mat. Alltså, fantastiskt vackert. Eh, är det. Helt otroligt. Ja. Vi, vad, vad är, vad är sockret där inne? För det, är, det är någonting som är väldigt spännande om, om, om just stärkelse och bröd. Ja. För det, växtriket är så finlurigt. Det är så häftigt. Eh, ja. eh, hur plantan lagrar socker. I, sina, i sin kärna och bildade till kolhydrater, till stärkelse, till stärkelse ah. för att sedan för att kunna lagra dem för att kunna sedan göra den eh, tillgängligt för grodning när det blir vår. Mm. Eh, och att när jag fermenterar bröd, det är lite den processen jag gör. Ah. Att okay. Med enzymerna som finns naturligt i spannmålet, som kommer ju, som små saxar som kommer klippa de stora stärkelse och frigöra ju fria socker som kommer ge näring till gäster som ska äta mm. den här sockret och producera koldioxid och alkohol och massa olika spill till bakterier som kommer sen bagar, äta det. är ju. Ja, men, eh, Jag jobbar med tre råvaror. Jag har mjöl, vatten salt. Så att det är klart ja, att jag, ja, jag har ändå behövt veta. Och enzymer. Ja, ja, en de där och råvarorna innehåller ju extremt många ämnen. Så det tycker jag. Man ja. pratar ju sällan om... i forskarvärlden börjar prata om the food matrix. Om alla de här spännande ämnena som mm. finns i maten. Som du pratar om nu, mm. liksom enzymerna som bryter ner saker. Och, ja, det finns så mycket där inne som Ja, och där finns också olika sätt. Du kan, du kan ha ett vitraffinerat, superstark superstarkt mjöl som uh. kommer bli väldigt processad på många olika sätt. Där man har tagit bort alla fiber och mineraler och, och, och tillsatt till och med enzymer mm. som passar bättre till en industriell process. Eller du har det här fantastiska kulturspannmål som är ekologiskt kodlade från en växt som har ett djuprotssystem som har ämtat näring under jorden, som har, har bundit massa, massa mineraler. och så, ja. Som du kommer bara mala med allting med fiber och sen förädla till bröd. För det här är ett fullkornsbröd också. Oh, så det är, hela fiber. Kan det du? är underbart. Alltså för jag fick faktiskt en chock om mm. jag ska säga, när jag skrev fejkmaten. Mm. Eh, då har jag ett eh, kapitel där som heter Från ax till korv och godis. Som handlar om hur man bryter ner vete till tio av de hundra vanligaste ingredienserna i vår mat. Till syra så och sånt. Åh, eh, åt mer kaffe, tack. Eh, ja, och då så gjorde jag med hjälp av livsmedelsdatabasen. Det är ju Livsmedelsverkets databas. Liksom, där man har mm. olika livsmedel. Då tog jag de tre delarna av vetekornet som jag är kliet, grodden och... Frövitan. Frövitan, och frövitan är ju det, det är energidepån som du pratade om, så blir vetemjölet idag när man gör det raffinerat. Mm. Kärnvetemjölet. Kärnvetemjölet mm. Ja. Och då så tog jag och jämförde just vitamin och mineralhalten i groddar, kli och, och sen så, så insåg jag att all näring i vetet, det här som ska driva vårt maskineri, det finns ju i kliet och grodden. I det som är industri. allt industri, bort det. Efter det här började jag köpa vetegroddar och tillsätta när jag bakar. och så finns att vetegroddar Eller kan du köpa fullkornsmjöl? Ja, ja, men precis. Ja, Med mina barn liksom, du vet, ska jag göra pannkakor på fullkornsmjöl, det blir inte poppis. Oh, okej. Okay. Ja. Då kan jag men jag, då faktiskt, kan jag tipsa jag på jag gör... riktigt bra mjöl som beter sig jättefint i pannkakor. Ja. Det vill jag ha. Mm -mm. Men annars så gör vi, jag gör ju pannkakor med dubbla mängden ägg och sen så kör jag i faktiskt havre eftersom det är fullkorn. Och sen har jag i en mm. del vetemjöl och sen så har jag vetegroddar. Mm. Det, är lite det låter som en Frankenstein-pannkaka du pratar om. Frankenstein, ja, man har tagit spannmålet, styckat alla kroppsdelar <laughs> och sen suttit ihop dem tillbaka. Det låter som en jättedyrt lösning. Ah. Man kan ta bara fullkornsmjölet ah. från ett andverkskvarn och, ah. och då har du alla delar och hjärnan. Så att groden är det som alltså industrin ja. tar bort groden från allt mjöl. Så att och vet du vad som, som händer med de flesta vetegroddar idag då. Ja, det blir kosmetika och kosttillskott. Alltså. Och djurfoder. Återigen och och ja. ett näringsrikt djurfoder. I, ja. i fejkmaten definierar vi ett nytt ord. Ja, men vi äter de där ord. djuren så det är lika bra att de har det bra. Eller hur? Fejkmat är definierat ett nytt ord och det är frånsatser. Det är tillsatsernas motsats. Det är allting mm. det som försvinner ur maten när vi processar den i livsmedelsindustrin. Mm. Och det tror jag egentligen är ett större problem än modern mat än tillsatserna faktiskt. Mm, mm, mm. Så. Du, du noterade att jag, jag satt inte mer socker i min kaffe. Jag, jag rider på det första sockret. Så att ah, min kaffekopp kommer bli mindre söt och mindre söt. Ju mer jag, jag, jag fyller på med kaffe, desto mindre sött blir Är det blir. så du brukar göra? Eller? Ja, ja. ja. och ju så jag får en, en panel av olika smaker. och bästa ah, kommer fram lite och kaffesmaken förändras lite. Jag tycker det är ah, jättegott. Det var ju fantastiskt ja. kaffe. Otroligt gott. Okej, okay. ja. men äh, så det är väldigt väldigt kluven äh, alltihop. Och matindustrin är otroligt äh, inte driven av folkhälsa. Nej. Det, det, har, det har vi förstått. Ja. Ja. Men jag måste bara prata klart ja. om chocken ja. jag fick med just vetemjöl. Ja. Ja, men det var just det här med all, all näring som försvinner. Hur mm. otroligt näringsfattigt vetemjöl är. Det ja. måste vi liksom verkligen betona. Och då äter vi det. Då har vi börjat äta mer och mer vetemjöl. Vi tar ju bort potatis. Det är mycket mer näringsrikt än vetemjöl. Så där mm. kommer ju stärkelsen med näring. Mm. Och sen har vi ätit mer och mer pasta. Liksom. Så att mm. vi, Som också gjort på vit, ja. och det vit här är är Ja. Och nu då, då, för vi har ju en fantastisk hjärna och den drivs ju också av kemisk maskineri. Mm. Och då i en tid nu när vi liksom har... Ja, vi har börjat äta mer, mer, mer och mer socker, ren energi utan näring. Vi har börjat äta mer och mer vetemjöl som är också energi i princip utan näring. Det är inte lika näringsfattigt som socker men väldigt näringsfattigt. Och sen nu då tar vi bort ett av våra mest näringsrika livsmedel som är kött. Och sen så ersätter vi det med jättekonstiga veganprodukter som är supernäringsfattiga. Liksom. Mm. Och så tänker jag, nej men, någonstans kommer vi ju inte må bra längre. Mm. För hjärnan är klarar är ju inte det. Det är bäddat för, för psykisk ohälsa och hälsa. Problem, psykisk ah. hälsa över ja. vikt. Och det ser vi redan, det är en epidemi i Sverige. Ja. Du vet, alla, alla näringsbrister vi har de slår sig först på hjärnan. Mm. Så det är ju det organ som först har skada. Det har varit min livskamp. att få... Att få alla att förstå att mjöl är en väldigt viktig stapelvara om mm. den är producerad på, på ett bra sätt. Och att man måste äta fullkornsmjöl mer. Mm. Och att om man ska göra en pannkakssmet, en Vafelsmet, kanske till sina barn. Att även om man förstår att okay, om det är riktigt grov fullkornsråg så då kommer de runka på näsan och tycka mm. att de är inte är så jättegoda. För de är vana med de ljusa, fluffiga. Ah. För de triggar igång hjärnan såklart. Men att man kan tillsätta 10%, 12%, 15%, 20% och öka sakta men säkert. Använda mm. ett, ett stenmalet siktat mjöl. Sten För du vet skillnad, när man... När man uh, Uh, man, ja, det, det, är din, det är din plan, det men jag tänkte att jag passar på när jag har det. Det här har jag äh, tänkt jättemycket på. Hur har vetemjölet ja. förändrats genom tiden? Och mm. Har det blivit vitare och vitare och, och mindre och mindre näring? Mm. Ja, berätta. Det, det är väldigt stort skillnad med stenmalet mjöl och en valsat mjöl. Och sen uh -huh. med gamla valskvarnar som började byggas på, på 30-40-talet i Sverige. Och de moderna valskvarnar som drivs av de stora, alltså Abdon Mills och Farina och uh -huh. alla de där stora, Bertil så är alltså dessa stora valskvarnar De tar bort groden, de tar bort kliet först. Och sen de kommer spetsa kärnor tills man har bara har frövitan kvar. Uh -huh. Där det finns bara nästan protein och kolhydrater. Man har tagit bort nästan alla mineraler. Och alla, ah. alla, alla, alla fibrer. Och när vi eh, snackar mineraler, då är det ju ja, järn, som järn och zink och magnesium. Och ja, liksom. som finns ah. jättemycket i spannmål för övrigt. Ah. Och sen kommer de mala de där frövita. Det är därför det heter kärnvetemjöl, för man maler bara frövitan ah. i sig. för sig. En, stenmal, alltså en stenkvarn, eller en, ah. en gammal valskvarn kommer ju acka hela kärnan från början. och Sen om det är ett gammal valskvarn, den kommer göra olika fraktioner och kommer mala från finare till finare, till finare med metallsaxar. Ja. Medan en stenkvarn kommer mala eh, hela kärnan tills det blir mjöl. Och då får man, även om man siktar de där mjölen, de kommer innehålla sjukt mycket fiber och mineraler och fett ja. från groden, Så på definitionen siktad andverksstenmalet eller gammal Balsad, uh -huh. som typ Limabacka och, orga kvarn och så, De kommer innehålla mycket, mycket mer fiber och mineraler. Så uh -huh. man kan bara redan, om man vill byta vetemjöl kan redan byta sin kungsörnen kontra en, uh, typ en, en varbrokvarn, saltokvarn, kvan, kulens kvarn, lögens kvarn. Så det är skillnaden de mellan uh, dem? Och gud ja. så intressant. Ja, så så jag det, och då, det blir samma känsla plus näring. Uh -huh. Plus fettet. Plus smaken. Man förlorar ingenting. nej Så det är skillnaden mellan att köpa. Jag köper ju, nu vet jag inte om jag ska göra reklam, men jag köper ju ofta är Kvarn. De har kört så länge också, så deras jordar är ju bättre. Ja men alltså de har kört ekologiskt länge och de gör bara ekologiskt. Ja. För mig är det också en trygghet när ett företag bygger väderingar på bara ekologi. Eh, ja. Och inte splittra och blanda lite, lite ekologiskt, lite bekämpningsmedel. Eh, mm. vad, har du, vad har du för inställning till ekologi? Att det är viktigt såklart. Mm. Det är ju också biologi. Liksom. Vi kan ju inte förorena naturen med massa gifter. Det går ju inte i längden. Då kommer ju folk, saker inte växa där liksom, efter ett tag. Vi behöver ju ha men att vi ju behöver jobba smart och eh, se till att vi producerar liksom, mat till hela jordens befolkning, det är ju inte lätt. Så. Mm. Men eh, jag är ju vetenskapsjournalist, jag skriver om lite andra saker än bara om mat. Och då var det en forskare jag skrev bara en kort text om. Eh, men som fick mig att få liksom, en ha-upplevelse. Och den forskaren tittade på, alla bakterier som lever i jorden och hur mm. man kan stärka, ungefär som vår tarmflora, liksom, men hur man kan stärka bakterierna kring växternas rötter och då få mer motståndskraftiga växter. Mm. Som eh, mm. kanske inte alls behöver lika mycket bekämpningsmedel, men med bekämpningsmedel så dödar vi liksom allt i jorden. Och det där tycker jag var så spännande. att det, ja, men det, finns ju ett helt... alltså, det finns en anledning att växterna producerar socker. Det är för att de matar svampar. För uh -huh. att kunna få tillbaka magnesium, fosfor, fosfor. Alltså uh -huh. det, det, det är en symbios. Det är därför uh -huh. det är så viktigt med friska jordar och att uh, uh, ekologi är så viktigt. i form av Det handlar inte bara om att man inte får i sig gifter. det är också att man att man eh, behandlar jorden och låta den göra sitt. När jag skrev stora boken om barn och mat, också, då, mm. då frågade jag faktiskt Livsmedelsverket. För många är ju, liksom, eller så här, barnmatsindustrin har, de har väldigt, väldigt höga krav på sina råvaror. De får ju inte innehålla några gifter alls. Och då utnyttjar de det i marknadsföringen och säger så här, ja våra, vår mat är väldigt väl kollad. Eller så här skriver de, ja, grönsakerna i grönsaksdisken kan ju vara giftfria. Och Då är det som att de implicerar att det finns massa gifter. Så man ska liksom använda deras mat för att de har bättre koll. Mm -hmm. så då, och Det här tycker jag är så fult. För det finns inget så effektivt som att små, eller så, här, så små frön av rädsla föräldrar. För det är ju mm. ingenting annat som man vill beskydda så mycket som sin lilla bebis. Liksom. Så jag ringde Livsmedelsverket och frågade Men hur farlig är den här maten liksom jag har? Och då sa ju de just att Enligt deras analyser, och då tar de hänsyn till att vi får i oss massa gifter, så skulle barn i princip kunna käka bananskalet och apelsinskalet också på icke-ekologiska grödor och ändå inte få i sig så mycket gifter. Utan skälet till att vi ska äta ekologiskt är ju för böndernas skull. För de mm. som besprutar. För det är de som får i sig mycket mer gifter än vad mm. vi får när vi äter maten. Jag du tänker jag. också på insekter, och ja, bagar insekter och nyckelpigor uh -huh. som också är mat för fåglar. Jag tror att uh, jag gillar fåglar. Det gör jag också. Och då, det är svårt att gilla pesticider om man gillar fåglar. Uh -huh. För pesticider dödar deras mat. Och uh -huh. Det visar ju en gigantisk kollaps på population av fåglar de närmaste 30 år. Uh -huh. uh, det är inte lite heller. Det är tre fjärdedel av alla fåglar som har försvunnit. Ja det är fruktansvärt. Det är ett kollaps. Ja. Och våra bin och alla insekter ja. som vi är beroende av. Liksom. Bin och, alltså bin, det finns mycket mer saker som är hotade. Och det hela är ju, är ju ett hälsosystem. Men om man kan koppla det till, till, till pesticider, för det är klart att bönderna, det är inte så just för dem att hantera produkterna. Men det finns ju skyddsutrustning. Så att det kan de också... tänka mer att man, man sprider de där pesticiderna ute, ja, ute i naturen. Ja, det, det är förkastligt liksom, på jorden och sådär. Mm. Ah. Men du, du är positiv för ek ekologi? Ja, för, för nu det har det gått ner ganska mycket och det är många som har börjat inse att uh, ja, men det är kanske är bra nog med vanliga livsmedel. Att vanlig potatis är kanske är tillräckligt bra. Hur, hur kan du förklara att föräldrar som har, som har barn, de skulle kunna ge sin njure till sitt barn. skulle ge sitt blod, sitt njure, hoppa framför tåget, eller bussen eller bilen. Och, Hoppa in i vattnet, i stormen, och för att rädda sina barn och samtidigt skapa, skapa ett mat. Eh, och mata dem och låta dem bli matad Låta skolmaten vara så pistoligt som den är i Sverige. Och låta dem äta godis, så mycket processad mat, så mycket halvfabrikat. Ja, när man vet jag, att det skapar ja, gigantiska problem. När man älskar dem så mycket. Vad va, va, va är problemet? Jag, måste bara säga, jag vill gå lite försvar till skolmaten. Ja. Där, för Jag tycker mina barn har fått jättebra mat i skolan. Jag kanske inte, ja, så länge det var deras första skola, där lagade de maten själv. Så mm. det finns många duktiga kockar. Och min mm. dotter har gått på skolor hela vägen och faktiskt haft bra skolmat. Mm. Eh, och att det är jättemycket bättre oh. än de Mindre länder bedre. där föräldrarna skickar med barnen mat till skolan. För föräldrar mm. tycker jag är mycket mer benägna att ge sina barn skräp. Mm. Riktigt skräp. liksom. Och att barnen då får med sig. Liksom, ja, men I Norge har de ju problem med att barnen inte får så himla bra mat. liksom. Mm. Och titta på Storbritannien där barnen får med sig chips till skolan. Det får ju inte våra barn i skolan. liksom. Mm. Så ett litet försvar för vår skolmat, men den kan såklart på många platser bli väldigt mycket bättre. För på vissa platser är den verkligen inte bra. Det är lite som att jämföra pest och kolera. Alltså ja. alltså föräldrar som skickar chips med sina barn eller skolmaten som består av massa som kommer ut från en kartong och bara värms ja. upp i ett skåp. Ja. Det finns också, jag tror att det borde finnas ett ansvar och en skyldighet att ge alla barn i Sverige den bäst, bästa, börja. renaste maten som ja. finns. Man borde börja att laga maten på skolan oftare. Ja, men laga mat är inte mat. bara ett lösning heller. för man kan alltså, Fina Ingrid och Pelle kan också laga använda bif från andra sidan Atlanten, uh -huh. och kyckling som har uh -huh. fått massa hormoner, och, och processad mat också. Uh -huh, att alltså, yeah, det, är, det, är, det är någon man känner, det är en kock. Alltså, kockar är bara ett, de kan också göra dåliga uh -huh. saker. Men jag tänker att om man skulle, om man skulle lägga lite krut på det. För det är inte bara maten som serveras vad de gör till barnen, det är sju alltså miljarder kronor. Vi, alltså, vi köper råvaror för våra barn i skolan varje år. De sju miljarderna skulle vi kunna skövla över alla våra ekologiska bönder i Sverige. Som producerar mat utan gifter, utan pesticider. Och När barn har så mycket svårt nu att se en, en ljus framtid, Uh. Varför inte engagera dem? Att ge dem ett mat som inte förstör deras framtid. Ja, nej, men de är unga, med så De de kan ha bra med betyg. Med. Och, det, är uh. något som, och det är därför jag tycker att det är så bra, den kampen du driver. För att uh. begreppen kring livsmedel som är uh. vilseledande. Men jag tycker att där finns ett gigantiskt vilseledande system uh. som ingen gör någonting uh, emot. Förutom små försök när man har skickat eh, Carola och gör ett litet tv-program. Och så här och det, och det gör visst lite skillnad. Som Kanske dina barn har fått bra mat i skolan. Eh, eh. Men tyvärr, det är inte så. Och nu det har det blivit mycket, mycket värre. Men den nya regeringen vi har, där de flesta har backat jättemycket på att köpa ekologiska råvaror. Ja, de har ju liksom inte råd nu med inflationen och allting. Jag håller med dig. Man ska inte vara snål med barns hälsa, tycker jag. Ja. Och grejen är, ska barn lära sig saker så måste de ju få bra mat. Det är jätteviktigt att de får ordentlig och bra mat. Mm. Men sen så vill jag också verkligen slå ett slag för att vi föräldrar behöver liksom få kunskap om hur viktigt första året i livet är för att överhuvudtaget barnen ska äta den där bra maten. Så vi inte liksom mm. fastnar i makaroner och köttbullar. För... Och, och sötsaker och andra mm. grejer. För, för första året i livet är det där barnen är. De är ofta, Om man ger dem en chans är de väldigt matglada. De stoppar ju typ allt i munnen. Och de gillar att utforska stark mat, smakrik mat, massa kryddor och allting. Bara vi låter dem. Plus att de efter sex månader behöver få en chans att lära sig att tugga och svälja mat. För det är en mm. motorisk utveckling som vi vi ser den ju inte och därför så är vi inte medvetna om den. Vi ser ju hur de lär sig krypa, stå och gå. Liksom. Mm. Men det här att lära sig tugga och svälja mat, det har vi inte koll på. Utan det är vi bara rädda för. Vi är så här, åh nu sätter de mig i halsen och det är farligt. Vi, vi förstår inte att det är barnet som håller på att lära sig att tugga maten. Mm. Vet du hur, liksom, hur komplext det är att, att lära sig tugga? Mm -hmm. Ja, det är, det är vi, lär gå, så att ja, liksom, lära sig gå. Det är helmotorik. Bebisar kan egentligen bara röra suga. Kökarna, ja. suga och röra käkarna upp och ner. Inte mm -hmm. sidledes så kan inte liksom pressa fast maten med tungan i kintänderna. Mm -hmm. Vi stänger till svalget med tungan mm -hmm. här bak så att inte maten med vid tuggar ska gå ner. Och vi stänger till munnen här framme. Och sen så, så gör vi något som heter tungsvepet. När vi, liksom, när vi tuggar maten formar vi små lagom bitar som vi sväljer i lagom takt. Liksom. Mm. Och svårast för bebisar är tydligen här. En blandning av. Nu pratar jag Kajsa Lamm som jag har skrivit i stora boken om barnmat. mat. Hon är mm. logoped. Så nu är det hennes kunskap som bara kommer ut genom min mm, ja, mun. Ösa <laughs> ja. på. Det svåraste komplexa är sådana här barnmatsburkar som ger sås och bitar i. För när du tar det. Så tar du, om du har en soppa med bitar i, så silar du bort liksom vätskan, sväljer den först och sen tuggar du det liksom mm. hela bitarna i. Och det här behöver ju bebisar lära sig, men vi är inte medvetna om det. Plus att det är otäckt att ha saker med konstig konsistens i munnen. Och det är också något vi lär oss under bebisåren. Så även du är från Frankrike. Jag kan minnas mitt första ostron, det var i Frankrike. Mm. Och jag kände så här, Ah, det här smakar ju, det var citron på. Så jag tänkte det här smakar ju liksom bara hav, salt och citron. Det är jag kunde från det havet. knappt svälja liksom. Jag tyckte mm. det var så läskigt. Och sen i efterhand när jag skrev det här så insåg jag när forskarna berättade för mig hur viktigt det är att lära sig konsistens mat. Att det var ju konsistens som jag reagerade på. Så det är mat känns så äcklig så vi knappt kan svälja är det inte alltid smaken. Utan det är väldigt ofta konsistensen som vi tycker det är läskig. Mm. Därför man ska inte ge minestron till små barn. Tärning på morot och potatis i en bouillon. det blir jättejobbigt. Nej, ja precis, för de, det blir ett tag. Men, men man mm. måste förstå att det är en svår konsistens. Så om de reagerar med så här, att de tycker det är konstigt och det rinner ut och så, så är det för att de behöver öva. Så det är egentligen mm. ska vi inte säga att vi ska inte ge dem, utan vi måste förstå att det är en övningsgrej som de behöver, de behöver lära sig. Ja. Men hur, hur ja. gör vi? för att när, när våra barn är ett, då börjar de gå på, på förskolan ja. och då börjar de få skolmat. Ah. Och då allt man har försökt att lära dem och så plötsligt blir ju förändrats ah, blir det... eh, Makaroner och mat och konstigt och hit och, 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 och här... Baserat på vilket plats det är nu. Alltså Pärlans ju... Polarbröd. Ja. Liksom Polarbrödskakor oh. till... Jag ska säga, mina barn fick faktiskt hembakt bröd ofta. Mm. Så. Säkert kungsörnens mjöl. På bit mjöl. Ja, ändå ändå precis. ja, det är så man lär sig hela tiden. Ja, men det, ja. det förstår jag. Det, det, är, det, är det är lite mitt syfte. Jag känner att det här är min funktion i världen. Ja. Jag, ska, jag har blivit tillbringad till den här världen, till det här landet, för att hjälpa folk att hitta till fibrerna och mineralerna ja. i spannmålet. Våra ja. livs, viktigaste livsmedel som vi har i Sverige. Alltså Potatis, spannmål, tycker det är en traditionell så fransk inställning till i mm. ja, Frankrike har man typ ofta hela delarna av djuret. Man slänger ju inte en massa viktiga delar. Ja, det gör man också i Sverige. Det bara att man man, man, man klär klä om den till något annat som ja, inte känns så korl. leverigt eller så tarmligt ja. eller så hjärnigt. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Nej, men alltså, den här glädjen till maten och smaken mm. och så. Det tycker jag. Men den, den har en funktion. Alltså den har en funktion och det är det som det handlar om när man pratar om målbar mat och det där med processerna. Och det är lite det är, vi måste prata mer om. Det är förädlar råvaror på ett sätt som förändrar kvaliteten på maten. Mm. Och kan vända begrepp som är vilseledande och gör ett mat som gör folk sjuka, tjocka och som är extremt dyrt kontra ja. näring. Och, och, Idag vi pratar om matpriser som är så höga och så här. Men om man kollar näringsmässigt, uh. hur, hur dåligt? Ja, det är Olga här i första avsnittet om, uh. om, om, om ni vill lyssna på hennes saftning, det vi pratar om just. Näring i mat och kontrapriset. Det blir så här superhäftigt. För när man börjar förstå det, man ser vad fan gör jag med mina pengar? Men vet du vad? Min, alltså min grej är ju också, till exempel, så här, det finns ju något som heter vitamin well. Det är något jag ska anmäla faktiskt, för det är ju mm. helt skruvat. Det är, det är liksom vatten, aromer och mm. socker. Sötningsmedel? Nej det är socker, det det socker. i. Ja, okay. Vad är det för socker? Ja, det? Vanligt? Det... Så, frukt... Jag kommer inte ihåg. Det kan... vet jag inte. Men mm. det är liksom aromer. Och sen så är det lite tillsatta vitaminer. Och vet du vad vi köper det här för? Ja, det är dyrt. 45 Chilli. kronor liten. Typ tre mm. gånger dyrare än mjölk. Mm. Och de där vitaminerna det kan vi köpa i en vitamintablett för tre kronor. Så för liksom att få vitamintabletten utspätt i aromer, och socker och vatten. Mm. Så betalar vi typ 40 spänn liter. är Det För det här är också en grej jag börjar tänka på. Hur lurade mm. vi blir av alla aromer som du pratar om. Smakämnen. Det finns ju tusentals smakämnen för industrin att välja mellan. Det finns ju smakämnen för brynt smör, för fetaostsmak, för ostsmak liksom. Det finns ju mm. smakämnen för allt. Buckship industri. Ja, och då Chips. tänker jag. Om man liksom, det finns ju såna här bars, liksom proteinbars. Då kan ju de vara Lite mjölkprotein, det är ju ofta någon sidoström från när vi gör ost. Att man får liksom vassle över och tar man vassleprotein. Och sen så tar man sötningsmedel och sen glycerol. Liksom, typ mm. det vi har i Kyla den annars och sen lite massa olika konstiga fibrer. Så skapar man någon textur och använder aromer för att få något som smakar kola. Sen kan det vara lite kakao i. Det kanske är det enda som är naturligt. Men så skapar man en bar som kanske smakar blåbär och cola eller liksom marshmallows. Och så säger man att den är så här functional foods. Det står där. För det är typ 25 gram protein och inget tillsatt socker. Det skulle vara så här funktion det har jag anmält och det ska de få ta bort nu. Mm -hmm. Men men så köper vi det för 450 kronor kilot. Man bara, och det gör mig upprörd att vi som konsumenter är så omedvetna om vad det är vi sätter i. Och så tror att det är bra att vi låter oss lura så grundläggande. Och det är folk som tycker att ett sånt där bröd som är på bordet som väger 1,5 kilo ja. är dyrt när kostar 80 kronor kilot. Ja. Alltså för 80 kronor kilot får du alla långsamma alltså det är kolhydrater som är långsamma. Det är fiber, mineraler. Plus att det är gott, plus att det försörjer ett jordbruk som är, som är hållbart. Uh. Och den är inte packad i massa plast och gjort till en fabrik långt borta. ut är, är, är sjukt vackert. Ja, men det, det här är, det är mitt försök inne. till att få fler att förstå att det här är inte är bröd som, man kanske mm. tänker sig, för man, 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 man kallar allt för bröd. Man kallar surdegsbröd. När ska du ge dig på, på den? Surdegsbröd alltså, i affären, oh, och, yeah. eh, de där begreppen, det står anverk, eh, bakat. Mm. som att det skulle ha någon slags påverkan. Alltså oh. industri som gör anverk. En, en fråga som har, som, som har snurrat i mitt huvud, det är eh, tillskott av vitaminer. Vad, vad är skillnaden mellan vitamin som finns i en vitamin well och, och naturliga vitamin som finns i, i mjölk eller i bröd till exempel? Ja, är det skillnad viss, på dem? Ja det kan det ju vara. Vissa mineraler och sånt där till exempel, typ järn kan du ta som mineral, så beror det helt på vad järnet kommer med. Järn är ju en jon, en mm. det är järnjoner vi får i oss. De måste kopplas till någon form av, det blir som ett salt, liksom, eller kopplas till en annan molekyl. Och då finns det hemjärn till exempel i kött. Då. Det tar vår kropp upp lätt liksom. Så mm. järnet från kött tar vi upp lätt, generellt sett. Medan järn från eh, växter och spannmål tar vi upp mindre lätt. liksom. Bero på hur man ja. förädlar det, i och för sig. Ja. Ja det beror på hur man förädlar det. Om man gör som du gör surbröd då byter man ner det här yep. Men sen beror det på också. För i tillskott då kan det vara så järnhydroxid. Eh, det tar vi upp, det har vi svårt att ta upp. Mm -hmm. och sen kan det vara, nu kommer jag till ihåg. Men man kan ha det med, jag vet inte om man har järn med laktat. Men vad järn sitter ihop med mm. spelar roll för hur lätt vi tar upp det. Likadant om vi köper zinktillskott eller magnesiumtillskott. Vilken form de kommer med. Liksom, eller vilka andra ämnen. De kommer mm. att spela roll för vårt upptag i kroppen. För det är lika viktigt att vi tar upp näringen, för den kan passera rakt igenom om den kommer tillsammans med fel molekyler. Liksom. Mm. En hel vetenskap det där. Men ja, men är, är det inte ännu en anledning att låta den naturliga råvaran ta plats i vårt ja. matsystem? Det för, för naturen det. är ju så bäst ja. som den är planerat. Och att om man tar en hel kärna, där är ett bröd som är gjort på emmer. Så om man tar en hel kärna emmer och malar dem till mjöl, blandar med ja. oraffinerat havssalt och vatten och en fermentation med, med surdeg. Då, då har man gått så gott som all naturliga minimal process. Ah. Eh, om man jämför med ett, ett köp bröd som är en form franska med 10-11 ingredienser. Där har man de flesta, alltså alla råvaror är ganska hårt processade. Mm. Är det någonting du, du, du kollar på processnivå på olika råvaror? Alltså, alltså det här ett, med mjölet, det var jättekul att prata med dig. För mm. det är en så här fråga som jag haft i huvudet. Vad är skillnaden på mjöl och liksom, vad spelar det för roll? Men det är såklart mm. att det spelar roll hur vi processar råvarorna. Och jag vill säga att när vi äter ett bröd fibrerna är kvar i, det spelar ju jätte roll, stor roll för hur mätta vi blir av brödet. För när det här brödet bryts ner i våra tarmar kommer fibrerna fortsätta långt ner i tarmarna. Och då släpps det ut mättnadshormoner. Mm. Det finns ett som heter GLP-1 som är så viktigt för oss och så bra för oss. Så, så det har liksom utvecklats till läkemedel. Så det spelar ju absolut roll för hur mycket fibrer det är i brödet. Ja. Jag passar på att ta en bit croissant. Ja, det gör jag också. Eh, för den är bakad på ett siktat, ett, sikt ett Ölandsvätte. Så, oh. Så det är väldigt mycket mineraler och fiber. Och det är ett smör från en ko som bara betat gräs också. Ja. Så det är också en helt annan näringsinsättning i det smöret. Färgen är gul ja. och härligt. Det är oraffinerat socker och raffinerat av salt. Så den har fått fermenteras i två dygn. Gud. Så det är också en nedbrytningsprocess som sker, vilket gör att den är en helt annan croissant än kanske en croissant som man skulle eh, köpa från en handel. Ja, men, mm. men det här är ett hantverk. Det är så i. Sockermässigt, väldigt mycket av sockret har blivit mm. också uppätten av fermentationen. Fantastiskt. Eh, så faktiskt. det blir inte så mycket sötma, man blir mätt länge. Jag brukar säga att det här är croissant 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 för champions. Oh, man det vill, om man vill prestera. Att man kan skilja en croissant från en croissant, ett bröd från ett bröd och kanske uh -huh. gröt från gröt baserat på hur man har De här croissanterna man köper i frysdisken, de, mm. alltså, de är ju faktiskt... De är inte croissant. Nej. <laughs> de, är, de, är ett, de är ett försök till croissant. Uh. De är ungefär som de där bars du pratar om, de är ett försök till hälsosamma, mm. näringsrika funktionsbars. De försöker, mm. för industrin jobbar lite så. De, de försöker tills någon kommer och slår och de säger nej. Nu så har ni gått för långt. Också. De vill ju så här mm. göra allting så billigt som möjligt. De... Så ta fram så billigt som möjligt. Mm. Det är bara det den här podden, Bryta bröd, får man äta med mat Man får prata med maten. Ja, får man det? Det, får man. Ja. det, går Aj, bara. det här var faktiskt magiskt. Mm. Men du, vart köper, vart köper du det? Vart, hur kan jag som vanlig konsument Köpa samma mjöler som du köper? Liksom. Ja, alltså, jag brukar säga det, gå till de bra bagerierna som använder de där mjölen och skapa en relation med dem. Mm -hmm. Men det är inte lätt eftersom det är så motarbetat. Alltså, det är så... Förstår Jag har bott i Sverige i snart 23 år mm. och jag tror inte att det är en dag utan att jag har Försökte påverka, inspirera, få ut det, alltså prata. Och jag har försökt hitta massa olika sätt. Och den här podden är en mm. av de försökningar Men när kommer jag... det liksom ett mjöl med ditt namn på i butiken? Ah, ja, det kommer inte komma. Nej? Okay. För det är inte, det. Min, det är inte min del i spelet. Uh, det är lite så där jag är lite fransk. Jag är det här svenska, att för att kritisera någonting kräver att man ska komma med en lösning nej, nej, som är färdig. Ja, nej, ja men det här är lite så. Varje ja. gång jag säger att det här är dåligt, så säger jag, ah, men vad ska jag köpa då? Det var bara att då hade jag vetat att det ja, var bra. Ja, äh, absolut. Men det, det är också det, allmänbildning. Mm. Om man börjar intressera sig i sin mat, i sitt mjöl. Alltså, det, man, man kan googla. Jag har gjort en massa YouTube-klipp alltså, mm. YouTube på, på, om man kan följa mig på Instagram och där berättar jag hela tiden, precis som med det mm. Man följer det man lär sig om, om hur man ska konsumera bättre ja. och inte bli lurad. Uh, det krävs lite samhällets engagemang också för de som, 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 som bryr sig. Ja. Men det, är, det finns de. Jag brukar kolla på dels finns salt och kvarn på hyllorna, alltid, överallt. Ja. Om det inte finns får ni ju skrika. Ja, får ni ropa varför? Och de det har två kulturspannmål. De har ölandsvete och Dinkel. båda ja. siktat och fulkon. Ett väldigt bra lösning. Sen uh -huh. har vi såklart uh, massa kvarnar runt om. Det finns en karta som Organic Sweden gjorde som heter ekologisk kvarnkarta. Uh -huh. Det är en långt uh -huh. namn, uh -huh. <laughs> men det betyder det ekologiska kvarnar. Som har kulturspannmål och som malar andverksmässigt. Och mm. där kan man hitta på nätet och googla bara. Uh, och sen har jag haft en karta på min blogg, på min hemsida i 20 år typ. Ja, så att mjöl, mjöl, mjöl finns och, mm. uh, um, och det går att hitta. Och, ja. det blir, och man förlorar ingenting. Nej, Jag tror inte att du har, du, inte. Har blivit, för, du har förlorat någonting bara för att, du är Men varför är en kan inte Kungsörnen och alla göra så här då? Varför måste de ha det här supervita mjölet? För att de inte behöver det. För att folk köper skiten. Ja. Alla tar skiten. Brödindustrin gör inte dåligt bröd för att de inte kan göra bra bröd. Nej. De gör det för att de inte behöver det. Ja, just det. De har ett spärrum som är så jävla bredd. För det här brett. Ja, precis. Ja, det var jätteintressant det här. Mm. Att det var så stor skillnad på mjöl. Det, det hade jag faktiskt ingen aning om. Med det här med malningen och sånt. För det står ju bara liksom, stenmalet på. Och så har man ingen aning om som konsument för det Nej. Och det har inte jag satt mig in i. Men... Men det, det man ser bakom det är en liten sten kvar. Men det finns mindre. Man ser det, man ser det i bakgrunden. Det är, det är egentligen den mest primala verktyg mänskligheten har skapat efter ja. silexknivar och ja. att Man har byggt två stenar som kan snurra på varandra för att krossa spannmål för att få föda. Ja. För att öppna upp kärnan. För vi är inte gjorda för att äta spannmål som den är. är. Spannmål handlar om reproduktion och, och, och överlevnad för växter. Så de, de fixerar ju socker, enkla socker, och gör dem komplexa till stärkelse. Så att sen bagaren öppnar upp den genom en lång fermentation. Så det här är väldigt väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Och det Vad händer typ mer när man fermenterar brödet? För, för vet jag bryts ner, mm. det är ju liksom det friar ju. För det, för det hindrar ju annars att järn, och zink och magnesium tas upp i kroppen. Så det mm -hmm. bryts ner. Men vad händer mer när man fermenterar brödet? Ja, liksom? så fermentera kommer också. När jästen kommer jag äta sockret och spjälka ja. den och bygga, och bygga de där koldioxid där och alkoholen. De kommer också producera en massa spil som ger näring för mjölksura bakterier. Det finns bakterier i surdegen som kommer producera etiksyra och de kommer sänka pH i degen. Uh -huh. Och när pH går ner kommer glutenet börja brytas ner och försvagas och spjälkas sakta. Det. Så det här är, det är ungefär matsmältning som sker utanför din kropp. Så då, det, då bryts gluten ner mer? Ja, liksom. det här brödet uh -huh. har stått i två dygn i en korg. Och det är som matsmältning som du har sluppit göra. För att det är det. Vi har sim i saliven, mm. saltsyra i magsäcken och enzym lite längre in i tunntarmen. Mm. Allt det här sker innan. Plus du lägger på stora mängder fiber, kostfiber, som mm. ger näring till din mikrobiot. Och som också påverkar hur man tar upp Uh, kolhydraterna. Alltså det är det. Jag tror att en, en stort problem idag är att vi äter väldigt protein, processad, rik mat som saknar totalt fiber mm. och mineraler. Mm. Och jag har förstått att det finns en stor roll av att ha båda och tillsammans. Mm. Mm. Att det hjälper jättemycket. Därför att man vill äta naturlig mat, mm. inte processad mat. Men du vet, och sen nu pratade jag om mat i munnen. Ja, alltså, I fake skriver jag också om matens mörka materia. Och det är allting det som finns i mat som inte är som vitaminerna. Att vi behöver vitaminer och mineraler. Mm. Det vet vi för att om vi inte får i oss järn så kommer det märkas inom liksom loppet av några månader eller ett år. Då kommer vi må dåligt och se vitaminbrist. Då får man liksom skörbjugg. Mm. Så de är så fundamentala kuggar i vårt maskineri. Så det märker vi så snabbt. Så är har identifierat som vitaminer. Men sen finns det ju en massa andra ämnen som vi behöver få i. Som kanske är viktiga på 20, 30, 40 års sikt. Men det är svårt att bevisa vetenskapligt. Men det finns ju, i en vitlök finns det 2300 olika kemiska substanser. Yes. Ja, och, så, och, och, och jag menar, de röda ämnena är röda frukter. Det finns något som heter elaginsyra som i försök har är sett liksom hä hämma cancercellers tillväxt. Och, sådär. och nu äter vi, tar vi plötsligt bort alla hallon i maten och har bara hallonarom istället. Och då får vi inte i oss de där viktiga ämnena. Mm. Och sen finns det eh, som ja, det är gula i äggula. Liksom, ämnet lutein sitter i dina ögon. I ögats gula fläck och skyddar dig för från liksom solens strålar under hela ditt långa liv. Så har du mycket lutein i blodet så kan man koppla det till en lägre risk för gråstarr senare i livet. Och lägre risk för um, makuladegeneration, det, det gula fläcken bryts ner. Som är en vanlig orsak till blindhet hos äldre. Så det finns ju så mycket mer i riktig mat. som... Vår kropp överför i oss massa ämnen som vi egentligen faktiskt inte ens har koll på idag. Och det här är också ett skäl till att äta just naturlig mat. För jag önskar att man kunde banka in mycket mer ödmjukhet i alla de här som tvärsäkert säger, Ja du kan äta det här och det här är bra. Liksom. Men jag känner, Nej, men, vi vet ju inte ens allting det är vår kropp behöver ännu. Men vi vet att det finns mängder av ämnen i maten som inte finns med i våra som Kreatin och lutein. Du vet bröstmjölk som man kan tänka en någon slags optimerat föda för växande människor. Ja, den är designad för det. Ja, men du vet, det innehåller ju, jag såg någonstans. Alltså jag har inte hittat tillbaka till det, men jag tror att man hittade typ 5000 olika ämnen i bröstmjölk. Och varför skulle det finnas så mycket där, liksom, om det inte var för att få kropp behövde mm. Så, det är så vi är tillbaka till det. Att, för forskning, allt är run i forskning. Det är viktigt med forskning. Men ja. ibland man skulle också kunna vara lite rationell och titta lite tillbaka och se hur vi har blivit designade under en lång ja. tid. Och se att vi är allätare. Vi har en, ett matmätningssystem som är gjort för att äta lite blandat av allting. Och att ja. suga är så. Och det känns som den här har blivit i-jacket ja. av en industri. Som har lärt sig vilka processer våra hjärnan gör, är lite lätt-triggad oh. på. Och skapa en hel generation av människor som, som har tappat begreppet vad, alltså maten. Vad det är för någonting. Och man har mm. ju med hjälp eftersom det finns så mycket aromer, mm. och förtjockningsmedel och konsistensgivare. och Så kan man liksom skapa någonting som ser ut som mat, har konsistensen av mat, smakar mat. men som bara är som något slags luftslott där inne. Det finns inte det här som vår kropp behöver. Kapital. Det är tillväxt. Ja. Det är kvartalet. Ja, man det, är det, är liksom... det är ett sätt att producera pengar. Alltså, ja. Det är fantastiskt. Du tar billigaste råvaror som finns och gör. Och det är lite där andverket kommer in. Och ja. matanverk kommer in. Ja. Därför jag är så stolt över att vara i Sverige. Där vi håller på att bygga ett helt nytt kår av mathantverkare. Mm. Mejerister, mm. och fiskförädlare och människor som odlar grönsaker och smågårdar. Och det, det är så himla viktigt att stötta dem, för just nu har de det för jätte tufft. Ah. För att många går och köper den här billiga maten. Men om fler kunde förstå att den billiga maten den är ju tom på näring och den ju skapar en massa problem som vi kommer betala för senare. Mm. Uh, att det skulle, Så att verkligen uppmuntra alla att, att Gå och försöka handla. Nu är det skörde, skördetider lite och hålla på sakta men Är det men säkert inte hemskt när är det är skördetid nu? Att man går in i svenska livsmedelsbutiker och det finns knappt svenska tomater att köpa. Liksom, mm. utan de och om de för... finns då är de inte ekologiska. Det är Nej, så det, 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 jag tycker det är så sorgligt. Att vi inte, det, finns, det finns vissa butiker som är bättre på att ta in närodlat. Mm. Och det brukar jag försöka köpa. För jag tycker mm. att det man vill ju ha den där levande landsbygden och sådär. Sen finns det ju mycket kunnigt folk där som gör. Jag har, har mm. sån tur för jag har torp nära Lööts Gårdsmejeri. Han gör ju en ja. av Sveriges bästa smörostar. Ja. Så vi snackar matkemi ibland. Mm. Och det, är så under... det är så härligt att höra honom prata om liksom hur han optimerar. Han har ju jätte då hur han optimerar maten till sina jätter för att få fram perfekt mjölk som kan ge de här fantastiska ostarna som han gör. Och så. Mm. Så ju... Men vad kostar det här smöret? Ja, det kostar ju en del. Det kostar 450 kronor man... Om man skulle prissätta det smöret per näring, ja. den skulle ha en helt annan prislapp än vad den har idag. för den som är... På näring. Alltså ja. det är det. Vad, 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 hur mäter man alltså värde av ett livsmedel? är det ju mängden, eller mängd luft som är i. Är det är ju hur mycket näring min ja. kropp kan ta upp, hur mycket smakupplevelser jag kan få, och hur jag bidrar till den jorden, den vattnet, den jordbruket, den platsen som är mitt land, ja. där jag bor, som är min framtid. Ja, Nej, men verkligen. Skulle det göra sån, sån, det systembolaget mycket, grej ja. med såna sura, sötma-grejer. Med den här, de här grejerna. Jag såg att Coop hade börjat med det på vissa produkter. Uh -huh. De har en liten jul med alltså hållbarhet, och mångfald och övergödning uh -huh. och, och så här. Men jag märkte att de använde inte det för sina godis på, på kexchoklad och marabokaka. <laughs> marabou, uh -huh. uh, de vågade inte, för den skulle alla, alla levels skulle vara röda. Uh -huh. Uh -huh. Hur gör vi? Vad kan vi göra åt det? Tycker du? Är det fortsätta kämpa, anmäla, Ja, fortsätta anmäla. kämpa för folk att fatta det här. Ja, vi, jag har ju varit med och utvecklat också en app som heter Matchecken. Den ju, den, vi hoppas kunna utveckla den på flera plan. Just nu är det ett sätt att hitta mängden tillsatt socker i maten för att få ner det. För att mm -hmm. avslöja alla sockerfällor. Och man kan också få hjälp att hålla koll på E-nummer. En för det insåg jag när jag satte mig in i alla E-nummer en att det finns ju vissa där som Ja, men typ en mjölksyra, det tycker jag egentligen inte är något problem att äta. Liksom. Mm. Eller det är det ju inte, det finns ju mjölksyra mängder av saker vi äter. Men att andra igenom är liksom silver och aluminium, och det har jag ingen lust att äta. Mm. Eh, och att det också finns ganska stora osäkerheter kring en vanlig tillsats i heter karajenon. Och där har Europeiska myndigheten för livsmedelssäkerhet kommit fram till att det vetenskapliga underlaget som man har haft för att godkänna det är för svagt egentligen. Så nu har industrin fått i uppdrag att utreda om Karajenan är säkert för våra tarmar. Och så där. Eh, Och då känner jag att tills de har utrett det så jag har jag ingen lust att äta det. Liksom. Så då kan appen varna för sånt. Mm -hmm. Så det är ett verktyg. Men det hade varit underbart att i den appen också kunna lägga in liksom hållbarhet och sånt. Så att man bara kan scanna streckkoden på en vara och sen få veta om det är någonting som... Det, det, det är väldigt svårt att mäta. Det finns så mycket olika så många parametrar. Olika parametrar. Ah. Det är därför ibland jag tänker att när jag inte vet, då vill jag välja saker som är så få ingredienser som möjligt, så få ah. processer som möjligt. Så att man ligger på process 1-2, max. Typ. Ah. Så att man har typ och malt, ah. så Att Ägget och är ju bara precis. vispat och, ah. och stekt. Alltså att det, att det är, så fort man börjar gå in i, det, i kemin, att man börjar bryta molekylen, raffinera. Ah. På tal om socker. Ja, det finns något som heter stevia som har blivit väldigt stort, som används flitigt av stora ja. läskföretag. Eh, och där kan man hitta det här, hur gammal stevia som man, man tar det här växten. Och, ja, det är ju och en, växa, är en och man växt. Man har stevia använt stevia som sötningsmedel väldigt länge. Ja, men det den används rolig. inte som den är. Alltså, man, det är ett jättekrångligt, raffinerande process. och fortfarande... Om man, om man köper stevia, pulver som är bara mm. den gräset man torkar mixa som har lite lakrits. Härlig, krodig ton. det om man köper den här som man så alltså, Det blir en helt annan produkt, men samtidigt äter vi fortfarande stevia. Ja, precis, för det är ju skillnaden. för Det där är ju också tänkt på. Stevia är ju en naturlig växt. I stevia då finns det en massa andra ämnen, men så bara tar vi bara, bara det som smakar sött. Och, mm, och, och koncentrerar det. Ja, och koncentrerar det. Och vad händer då? Liksom? Blir det den här naturliga mm. sötningen mm. som en gång var? Varför gör det... man inte likadant med majs då? Varför står inte majs... Eh... För det är det, alltså, när jag tittar på godishyllan, alltså ja. alla godis första ingredienserna, det är majs och spannmål. Glukossirap och glukos. Som är super-höproducerade. Ja, all näring är ju borta liksom. Det är inte lika ädel gröda. Spannmål, Tänk om Cloetta skulle vara tvungen att beskriva alla råvaror i sin, steg ett av sina processer på sina e på sina förpackningar. Ja, hur har man blivit till det att, att man det inte slipper, att man skriver inte bara glukos, fruktos, maltos, vinsyra, citronsyra, regleringsmedel, ja. surhetsreglerande, blablabla. Bla, bla. Att man skulle skriva alltihop. En mejerist oh. som gör getost, de måste skriva jättemjölk oh. i stora bokstäver. Varför är inte regelverket för industrilika hården för andverk? Oh. Det vet jag faktiskt inte. Det borde de ju ja, Jag såg lite frö i Och Jag har ju försökt beskriva det, de här processerna, ja. fake-maten och vad det gör med mm. maten. Men samtidigt så vill jag liksom ändå ju slå ett slag för, för men många människor är ju stressade. Man behöver ju... Det är svårt att hinna med i sin vardag. Jag tänker mm. att man skulle prioritera matlagning oftare. Men... Och, alltså Industrin kan ju göra jättebra mat också. Att man använder en liksom, industriell skala, stor skala, behöver ju inte innebära att det behöver bli dåligt. Liksom. Så alltså i princip nej. Men har du det några som gör det verkligen? Alltså, vem, och vem salt och gör? gör ju bra mjöl. Ja, men, eller så. Man, ja, men de gör på... inte mat. Alltså, de säljer råvaror. Ja. Alltså, de processar ingenting. Det är linser, det är frö. det är... Ja. Alltså, det är största process de gör. Det är typ men jag ett tänker müsli... att in industrin kan ju baka bröd på deras mjöl, så kan man köpa ett färdigbakat bröd på sånt bra mjöl. Och det hade varit här liksom... Ja, om de inte tillsätter alltså gluten, ja. skobinsyra och jäst yes, och jäser yes den jättefort. Alltså det är skillnad av råvaror och producenter. Men industrin, alltså om du har ett bra, ett bra tips på en industri som gör ren och bra mat, Uh, det är jag intresserad för att det är klart att vi måste skala upp. Och det, det måste ju bli, bli fler aktörer som kan producera bra mat. nu, uh och nu känner jag, att det, jag tror att det finns många mm. industrier där. Men att det är så, så, jag, kan inte, jag vet ju inte vilka industrier som gör bra mat. Jag kan ju bara läsa mm. en ingredienslista och se vilka som i alla fall har naturliga råvaror där. så vet ju mm. inte jag om de har bearbetat råvarorna på ett vis som gör att de blir sämre. Mm. Men det finns ju ändå halvfabrikat där det faktiskt är naturlig mat i. Där det är liksom... Inte om man gräver lite, för att då ser man alla processtillsatser som inte hamnar på innehållsförteckning. Ja. Kan du berätta lite om alltså processtillsatser? Ja, ja, precis. De behöver Som inte hamnar, som folk inte vet om. För de står inte på innehållsförteckning. Oh. Hur funkar regelverket? Ja, det. det har jag inte sett mig in i. Det Nej. kan jag inte redogöra för. Det får du göra. Det är, det är, det är trädet om döljer skogen också. Ja. Ja, att, att man kan använda tillsatser i, i livsmedel som inte har en funktion i slutprodukten. Och så länge mm. de är mindre än ett, ett antal procent av vikten av slutprodukten, då behöver man inte ha det på innehållsförteckning. Det, det låter som en, inte så mycket, men om du ger den möjligheten till en industriell att inte behöva redovisa alla, ro, alla komponenter i en produkt för att de inte har en funktion i slutprodukten. Ett, ah. alltså ett bra exempel det är, det är smör som är saltat. Ah. Du har natrium alltså E535, antikluppningsmedel i saltet. Ah. Så ah. fort du stoppar saltet i smöret då har inte antikluppningsmedlet en funktion i smöret. Mm. Så plötsligt så du behöver du inte visa E535 på innehållsförteckning. I, smör. I smöret? I smöret, fast det är i. Det här är natriumferrosenid. Men om det är smör med havssalt, då brukar det inte vara sånt antiklumpmedel i? Eller? Det, brukar, det brukar inte vara så, men det kan vara ja, det, det, för det är tillåtet. Det. Så att ja. det här är också en... en ibland känns det som att regelverket är väldigt snäll för, för industrin. Ja. För att då kan man hitta en massa excipient, ja. det är vitamin till exempel, som kommer innehålla färgämne, konserveringsmedel, olika typer av ja, texturhjälpande ja, ja. och Så fort du stoppar det vitamin i Bregotten, då försvinner alla de där ämnena. Mm. Ja. Som, de så har, får du bara det så D-vitamin? Ja, för ja. de har säkrat kvalitet på D-vitamin. D-vitamin kommer i en ink, den ska ja. stå där, den är gul, den är krämig, den ska inte skikta sig, den ska inte bli dålig, den ska bevara kvalitet ja. på D-vitaminet. Den innehåller kanske 10-12 olika ämnen. Och sen så fort man stoppar in i brigotten, då försvinner de. Ja, men, aha. Och där, ja, men jag visste inte att det var precis. Mm. Ja. Det där processillsatser har jag ju läst om, jag har inte fattat att det faktiskt egentligen är underingredienser av en ingrediens, mm. som du beskriver det nu. För. Alltså köper man en tårtbotten på daglig ja. den är gjort i en fabrik, de kläcker inte ägg. De, alltså, de, de köper ju äggiga, ja. de köper, Och De innehåller... Ägg, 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 alltså, det. Ja, det är inte ja. ägg, det är någon slags blandat med vatten, ja. emulgeringsmedel, surhetsreglerande konserveringsmedel, färg. Alltså industri beskriver kvalitet som att det inte blir dåligt, det inte blir farligt, ja, äh, ja. inte att det är naturligt. Så om det står ägg i så kan man ha fått en äggröra som i grunden är full av konservering. En, äggegge, ja. en full av. Och Det behöver de inte redovisa. Nej, inte på tårtbotten. Och Sen kommer uh. i butiken köpa färdig tårtbotten och montera den med en inköpt vaniljkräm, inköpt lingonsylt, inköpt hallonsylt, mandelmassa. Uh. Då finns fler. Det plusas på ett antal ju uh. tillsatser som inte hamnar på i ordförteckning, som är redan uh. jättelång uh. på en köpt färdig tårta. Uh. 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 Ja, det var intressant ja. faktiskt. Det fattade inte jag riktigt. Jaha. Oh. Man blir livrädd. Och, du, du, men jag tänker på så på typ att man köper färdiggjord majonnäs, gör vi liksom, för mm. att det, vi lagar så mycket mat. Och, ja, men den är gjord på ägg. Och det finns garanterat det ett ett rad, att det är den är gjord ja, på, på ägg De kläcker inte ägggullar och separerar dem med ägg och vita. Alltså, jag tycker ägg är så hållbart i sig att man inte behöver göra det till en ägggegga. Men det kanske man behöver mm. då. Ja, men så fort du går in i en industriell process, ja. stoppa 30 000 kycklingar verp, örno, och värpörnor tillsammans. Då måste man ju. För äggindustri är byggt på också, att man stoppar väldigt många djur tillsammans. Ja. Och sen att är en rad, en del av äggen som inte passar scanning. Ja. De rönkas, alla ägg rönkas. Aha. Idag du kommer jag aldrig se en, en. Så 30% av väggproduktion går till industrin. därför man, man gynnar den industrin och kallar ägg för ägg. Och, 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 och sen ska de äggen Hålla länge. Ja. de har ju blodspår, de har sprickor på skalet och inte godkänt som hamnar på en. På och då kör man i lite äg. konserveringsmedel. Så. Ja, textur allt som ja. kommer ju bevara kvalitet för det blir en råvara. Och då vill man ju veta vad det är för konserveringsmedel. Ja, typ mjölksyra är ett konserveringsmedel och det mm. har jag inget problem med. Alltså jag kan ju tänka så här. Eh, lite pragmatiskt. Ska man producera mat till hela jordens befolkning så måste man göra den lite mer hållbar. Så är det lite mjölksyra i min rökta lax för att den ska hålla lite längre. Mm. Då, då gör inte det något för mig. För mjölksyra är helt fin för mig. Det är ju ett E-nummer. Men så finns det ju konserveringsmedel som verkligen inte är naturliga. Mm. Och nitrit. Ja, ja, om du men har nitrit precis. i din lax tror jag inte att din mage blir lika glad. Nej, nej men det är precis. Och, då, och där är det, spelar det ju roll vad det är för konserveringsmedel liksom, för mig. Mm. När jag väljer mat. Men då kan jag ju inte ens se det då menar du. Med konserveringen av ägg där. Nej, för Nej. de behöver inte då redovisa processtillsatser. Det borde man ju lobba för. Att det faktiskt mm. var så att man var tvungen att redovisa allting. Ja. ja. Vi, vi tänkte, eh, jag och Olga, hade vi satt och reflekterade. Vi tänkte att de som gör dåliga eller sämre, eller industrilivsmedel borde ju behöva redovisa allting. För idag det är det tvärtom system, där det är de som gör bra. Om jag producerar bra mat, jag måste betala för en certifiering. Uh. Jag måste betala för en tredjepartskontroll. Uh. Jag måste sedan göra alla åtgärder som behövs, som är kostsamma, jobbiga och krångliga. För att kunna leverera en bra produkt och sen de som gör typ dåliga. Typ om de kravmärkning ja, du Ja, kravmärkning. Ah. Alltså ekologisk eller kravmärkning Man måste ah. köpa certifiering. Så alltså vi ah. använder inga gifter och pesticider. Och de som använder pesticider, ah. satser. Det är liksom normalt Att De då. kommer kunna producera ett vanligt livsmedel som är godkänt och accepterat av alla. Är det inte lite knäppt? Det borde oh, vara det tvärtom. Det borde ja. vara enkelt. Tycker ja. jag att industrin ska betala för kravcertifiering och betala för min kontrollenhet? Ja. Och, betala och skriva ner alla pesticider, och konstgödsel, och kemikalier, och tillsatser och dolda tillsatser ja. i livsmedel. Du borde är. verkligen behöva skriva ut Skulle det. Skulle vara enklare för konsumenten att De behöver ju betala tillvida att de behöver ju på något vis typ, tillsatser. Så måste de betala för toxikologiska tester som visar att tillsatsen är okej. Okay. Mm -hmm. Så det måste de ju göra. Där har ju Europeiska myndigheten för livsmedelssäkerhet, Efsa, som mm. godkänner tillsatser. Och där, men där är jag lite glad faktiskt. För jag, den myndigheten har haft väldigt, liksom, de som har suttit i deras expertgrupper har haft väldigt starka kopplingar till industrin. Men det tycker jag verkar ha rensats upp de senaste åren. Och så, sen 2013 eller något så har de gått igenom alla tillsatser med e nummer. Och kollat och granskat. Är den vetenskapliga grunden verkligen tillräckligt bra? Eh, och, det, och där kan man se att de är ganska tuffa. Och då får ju industrin i uppdrag. Nej, men det, alltså det vetenskapliga underlaget för klorofyll och Den gröna färgen i big mm -hmm. Pack, trepsmak okay. till exempel. bland annat Den har inte tillräckligt bra vetenskaplig grund. Nu får ni ta fram det här. Och om ni inte ni gör det innan typ ett visst datum, ja, men då ryker den tillsatsen. Så de har, är ju lite tuffa så. Men det som är problematiskt då, det är ju att de här toxikologiska testerna, det är ju att eh, det får inte ge någon effekt på embryotillväxt. Det är ju mycket djurförsök liksom. Mm. Det får inte vara gentoxiskt, i effekt på embryotillväxten, ge effekt på liksom, ja, avkommorna hos djuren. Så man kollar ju en massa saker. Men en sak man har missat att kolla, det är tarmfloran. Mm. Så det är ju liksom, man har tänkt så här att om du har en stor fiber som vi inte kan bryta ner, som går rakt igenom kroppen, då är den säker för oss att äta. Och nu har man upptäckt, åh oh, nej, shit, karragenan och nej, men det kanske påverkar tarmfloran. Mm. Och sukralos, sötningsmedel och sådär. Och det har de ju inte tagit höjd för. Så man har gjort många viktiga toxikologiska tester, men det saknas fortfarande viktiga data. Så vissa saker har man ju säkert tillåtit utan att det egentligen är säkert för oss. Är inte det här en jättehet potatis? Jo, det är absolut. Eh, och, det här, och det är någonting de faktiskt tittar på också. när De jobbar med mm. det. Efsa har man sett. Och de kommer ta fram sådana tester också. Så det är ju positivt. Men det är absolut en het potatis. I Norge har man haft ett uppror kring Karajenan. Så där börjar ju industrin ta bort Karajenan nu. Eh, det var något mer viktigt jag skulle säga om det här med tillsatserna. Och godkännandet. Ja, men, men, jo, men det jag vill säga med tillsatserna. som där Om man har en tillsats. Och du ser en effekt i ett djurförsök. Då så måste du ha säkerhetsmarginal på 100 till människa. Så då måste du minska doserna. Från det som skadar ljuset så får vi inte riskera att få i oss vi får bara riskera oss att få ge oss en hundradel av det eftersom vi ska leva ett långt liv. Och där skulle jag vilja säga att säkerhetsmarginalerna ändå är ganska stora. För det intressanta är att i tillsatslagstiftningen, för alla kemiska substanser rena kemiska substanser vi tillsätter i maten får ett E-nummer. Men inte den rena kemiska substansen socker. Socker får inget E-nummer. Och det står i tillsatslagstiftningen att eh, socker ingår inte i det här. Och om du då, Men hade du haft samma säkerhetsmarginaler för socker, så att om det ger en effekt hos djur så ska, får vi människor inte riskera att få ge oss mer än en del av det. Mm. Du vet, du hade, all, du, hade, du hade inte fått sälja läsk och godis. Mm. Allt hade rykt. Du hade, du hade inte kunnat ha det socker. man hade inte fått köpa vin godis. heller? Och att nej, ta socker hade, på hade inte fått säljas. Och salt och kaffe? Nej, men då och, tittade du på tillsatt socker. Så det är mm. ju skillnad. Så du hade okay. ju fått ha naturviner och sånt. Mm. Men... Eh, allt tillsatt socker hade ju rykt från butiken i princip. Då hade ju kunnat ta, Det är ju kanske att du kunnat haft det lilla socker som är i vissa köttbullar. Liksom. Möjligtvis att det hade klarat sig. För kan vi, kan vi påminna till alla lyssnare och tittare att uh, våra tarmar är ju en vävnad ja. som är mellan vårt mat och vårt blod. Och att om, ja. man, om man skulle vika ut dem där, man skulle få ungefär yta som en handbollsplan. Ja. och att den Porositet är ju ifrågasatt nu idag, med mycket på grund av kosten. På grund av alltså det här antiinflammatorisk mat. Man pratar ofta att inflammation i tarmar är inte <trycklig> bra. För när en vävnad expanderar och inflammeras, då kommer hålen bli större. Och då släpper man mer skadliga ämnen, onedbrutna ämnen och gifter. Och alltså saker det vi i har i tarmarna, om du snackar om ägg förut, så är det en bakterie och i tarmarna finns ju mängder av bakterier. Och vissa av dem gör ju verkligen giftiga ämnen. Ämnen som absolut inte ska gå in i vår kropp. Och som mm. du säger nu då. Så eftersom vi äter fel. Vi äter inte tillräckligt mycket fibrer och så. Så kommer ju våra tarmar inte att kunna upprätthålla den här vattentäta. Inte vatten, alltså mm. typ helt täta barriären mellan bakteriegeggan i tarmen och kroppen. Mm. Och då kan det läcka in alltså, mängder av olika saker Och det är något som, som är väldigt har, lite forskning på? Jag skulle säga att det är ganska är det? mycket forskning. på. I forskningsfronten är det mycket forskning. Men den här forskningen kommer ju inte ut i vården. Så jag skulle säga att det är väldigt få läkare som bryr sig om den forskningen. För så är det ju på något vis. att... Du vet, svenska läkare behöver inte ens fortbilda sig. Så att om de fick sin utbildning för 20 år sedan så behöver de inte uppdatera den kunskapen. Vi är lite glada att AI kommer in då. Ja, det hade Uppdaterar faktiskt. våra gubbe, ja, gamla, gamla läkare. Gamla läkare hade ju saknar, behövt uppdatera. Man skulle också behöva uppdatera alla kostrådenheter och uh, ja. dietister. Uh, för det är väldigt lite snack om mikrobiot. Det är väldigt ja. lite snack om vår andra hjärna. Alltså hur mikrobiot påverkar våra tarmar, vår matsmältning. Jag, inte, och... alltså jag kan ju känna så här när man pratar mm. med dietister. Vad de får, får de lära sig om kroppen egentligen? För det är ju så. Vi har den här fantastiskt komplexa kroppen. Den är helt magisk. Och sen när man en gång satte våra första kostråd. Så bland alla de tiotusentals molekyler vi har i kroppen. Så utsåg man en molekyl. Och det var liksom totalnivåerna kolesterol i blodet. Den lilla molekylen skulle typ styra allting kring hur vår var vi fick äta. Och det var ju liksom såhär, ah, då kan vi inte äta mättat fett. Det är livsfarligt. Och då så tog man bort det mättade fettet och så började man i socker i, i liksom yoghurt istället. Och sen för att den skulle få en härlig krämig konsistens utan fett så fick man i tillsatser och, och mängder av saker. Liksom. Och så känner jag så här, men alltså, kan ni inte se att vi har ett väldigt mycket mer komplext system in, inom oss? Och att eh, vi ju liksom behöver ta hänsyn till hela det systemet när vi ger kostråd. Att mm. Vi är ju liksom inte... Nej. Vi så så vi, är, vi är tillbaka lite till det vi sa innan, att det ska, vara, det ska vara så ren mat som möjligt, så lite processat som ja. möjligt. Och om det är socker, det ska vara ett viss mängd. Ja. Baserat på hur mycket man rör sig. Eh, för ett litet tag sedan. Blev det, vi... Socker tror jag också kan ställa till i tarmarna ja. faktiskt. Så jag skulle säga att mm. eh, röra sig är ett skydd mot tillsatt socker. Men det är ju inte skydd mot att få en rubbad tarmflora. Det kan inte motion skydda mot. Kanske lite. Men, ja. Ja. Jag ser alla som tränar där ute som äter så mycket processat socker och pulver och ja. konstiga geléer och grejer ja. för att kunna prestera och orka. Sen har vi jättemagstrul en, och det gör att man inte kan Man får en liten destruktiv, för att kunna prestera man, man förstör in i sina tarmar. Ja, och det gör ju att man inte kan prestera. För de måste ju vara friska för att man ska kunna mm. prestera. Och åldring också. Jag, träffade, jag, jag hade en grupp för några veckor sedan som är gamla, gamla fitnessfolk som som ja. tävlat i fitness, som har hållit på och alltså, bantat, ja. ätit, druckit vatten, alltså gjort såna extrema ja. Och ätit väldigt mycket processad mat och så. Och när de är nu 40-50, alltså, de har otroligt mycket, mycket problem i ja. eh, efterhand. Um, du hamnade i ett litet shitstorm för ett tag sedan. Eh, när, du började, när du gick till TV4 och eh, pratade om eh, Chalmers forskning om vegansk mat. Ja, det var nog precis. Det var inte bara Chalmers forskning, mm, utan nej. vegansk mat överhuvudtaget. Var det, var liksom, var det att mer? den är så näringsfattig. Men absolut, mm. att Chalmers forskning var, de har ju visat att det är så mycket. Futinsyra och sånt. Det känns som att alltså alla åren du har pratat om socker, och det, ah. det har varit en liten samhällsdebatt, och så där, men det är inte så jättemycket. Men det, det kändes som att just då, när man började röra och pilla på växtbaserad mat och ah. den helt nya industri som håller på att fram, att Det blev som en liten hömpunkt, där det började engagera jätte, jättemånga. Hur kan man förklara att det finns så mycket engagemang på att äta djur, inte äta djur, näring i vegansk mat eller inte. Kontra att alla äter så sjukt mycket processat socker och industrilura och fuska? Hej och hå. Ja, men med, Jag kan uppleva att när det finns någonting. Jag tror att all de flesta är eniga om att tillsatt socker inte är bra. Liksom. Du fattar. Sen är det ju väldigt få som fattar hur en enormt stor mängd vi faktiskt får oss. Men när det gäller rött kött så är det ju... Det är så förknippat med liksom, någon slags... Ja, men dels är det klimatet. Och det vill jag säga, jag är skitorolig för vårt klimat. Liksom. Och vi behöver ju göra allting för att bromsa den här liksom, uppvärmningen av jorden. Men jag tänker att vi måste göra den här kostförändringen som det kommer kräva med öppna ögon och förstå att rött kött är en näringsrik produkt och nu ska vi kanske börja äta mindre av den. Då måste ju allt det här andra vi ersätter köttet med faktiskt innehålla de näringsämnen vi får från kött idag och i en form som kroppen kan ta upp. Och de här nya närings... Liksom ultraprocessade veganprodukterna som smakar korv för att man har aromer i. Eller de här veganostarna som smakar fetaost för att man har aromer i. De är ju jättenäringsfattiga. Vi kan inte ersätta köttet med det. Men, och, men där är det ju också liksom människor som då har gått in i, med hull och hår och liksom förespråkat de här produkterna. Sagt att de är bra. Och, och då är de lite goda i det. För då är de liksom för en klimatomställning. Och sen kommer jag säga, för det där du säger är fel. Då trampar jag lite på att de är så fantastiskt goda och bra. Och, och liksom också att de har stått upp för det här. Då säger jag att det här budskapet som du har spridit till tusentals människor, det är ju inte sant. Liksom. Du kan ju inte äta den här maten. Då är det klart att de blir förbannade på mig. Liksom. Mm. Skjut budbäraren. Det är klart att, det, också, att det, det, det rödköttet är kontroversiellt. i form av att det, det är alltså de som äter rött kött som ja. är producerat på ett under sätt är också ett, ett problem i sig. Så då tänker man, jag kan tänka mig ofta ah. när man äter växtbaserat, man tänker det är bättre att äta dåligt producerat växtbaserat än du som äter bacon ah. och kött som äter också dåligt växtbaserat. För att grisarna och de äter också växter och ofta konkurrerar med oss på samma matjord. Men ah. frågan är varför, varför inte äta oprocessat? växtbaserat Ja mat. men det förstår ju inte jag varför man inte förespråkar det. Industrin tjänar ju jättemycket mer pengar på de här ultraprocessade produkterna. Mm. De kan de ju liksom. Det finns ju vegankorvar som idag kostar så här 230 spänn och Det är liksom mer än vad jag betalar för min så här e e kravmärkta ekologiska köttfärs som kommer från gårdsslaktade kor. Liksom. Mm. Och det är ju så att de tjänar ju otroliga summor pengar på de här nya veganprodukterna. Så för problemet det är, är det industrin, det är inte växtbaserad ja, mat. Ja, men sen också okunniga människor som förespråkar den här maten. Men som ju också får betalt av industrin för att förespråka sån mat. Ja. Och det var en av dem som gick till attack mot mig. Liksom. Ja, vem var det? Ja, det var ju, ja, jag vet inte om vi ska gå in på det här. Nej, han är inte nej, här och kan inte nej, försvara sig. Nej, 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 jag men hade ju alltså kan... i Studio 1. Ja, ja, det gjorde ni. Okay, okay. Men det var först efter det som jag insåg ja. att han hade sina, liksom, en bild på sig själv på sådana här vegankorvar som kostar 230 kronor kilot. Ja. Och att det finns, han hade extrema ekonomiska mm. intressen i den här Ja, girighet. Alltså, och alltså, industrin är duktig på att skapa pengar genom att använda, ja. skapa bra marginaler som har råd, När man har en dålig produkt kan man ha bra marknadsföring, och då ah. behövs människor som är trovärdiga. Uh, men uh, det, det, det går, alltså Jag tycker det är väldigt bra med att fler äter mer växtbaserat, och uh, att de ja, minskar sin också, klimatpåverkan. Liksom. Men uh, det där med också, uh, process, att man kan ta barväxter och uh, genom att göra en enkel blötläggning, och sen tillaga dem med ånga, lite mjukt och fint. och så, Då kan man få otroligt mycket näring från växtbaserat. Ja. Väldigt mycket protein och väldigt mycket bra, Ångar bra näring. Ångar du dina bönor alltså? Om du... Ja, alltså jag har en sån där som en couscous alltså under. Alltså ångning ja. är mycket skonsammare än att stå och steka i fett och, ah, eller, ja, jag tänkte mer när man kokar bönor. Det, att... det blir ganska trevligt. Men blötläggning är livsviktigt. Ah, man ska äta med... gråärt och linser och ah. bönor. Och då vill man ha dem i vatten. Man vill lura dem till våren. Ah. De tror att det är vår. Och då fritidshynsulan bryts ner och enzymerna börjar bryta ner. Och den, den får en sötma, den får en, en smak. Och järn frigörs. Ja. Och magnesium frigörs. Så då kan kroppen ta upp den. Så ja. att det, det, det går. Jag är väldigt på. Jag, är, jag äter mycket, mycket, mycket mindre kött än vad jag gjorde förut. Och utskatta en liten köttbit som är välproducerad. Men tycker jag tycker att jag får så mycket kraft och energi. och också Jag mår min kropp genom mm. att äta ganska mycket mindre kött. och att bort allt industriellt uh, kött som skulle komma uh, och som, som jag tycker inte, inte är, är schysst längre. Ja, jag försöker verkligen äta det kött vi äter. Ska vi hugga tråkigast. i det här lilla brödet då? Ja! Uh, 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 Så so du, uh, so du ser, det här är ett bröd som uh, jag, jag har bakat. I tills Hittills har jag bara haft, uh, jag bara haft uh, bröd som andra bagare hade bakat. För ibland blir jag blir lite trött på mig själv, på mina egna bröd. Ja. Men så nu tänkte jag att det var dags ändå. Skulle jag kunna få smör som är på bordet? Precis vid hörnet där. Eh. Gud tack. Men hur, är det här, då, är det här siktat mjöl? Nej, nej, nej. Det här, det här är tack. inte siktat. Tack. Det här är inte siktat. Är här, ja, oh, du, du det, här, det här är ett fullkornsmjöl. Och det är så oprocessat. Gör du i Ja, du doppar i. Dopp i smöret. Det är ett smör som är, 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 är gjort på... på, på fjällkomjölk som, mm. eh, som har betat gräs och fått med sin kalv. Eh, så det är också och det är oraffinerat av salt, så det är inte antiklumpningsmedel. Mm. Mjöl, vattensalt. Det du har i din mun nu, det är tre råvaror som är helt rena, som är på sitt process ett. Inte process två, tre, Nej. fyra. Ett. Man har bara malt, man har bara blandat, man har bara fermenterat, man har bara kristalliserat. Mm. Låtit naturen jobba. Och Det är fantastiskt. Alltså du ska veta att i, I min familj så är ju, vi bor ju på Södermalm i Stockholm. Mm -hmm. Och här finns det ju bagerier som, som, och du har ju haft ett bageri här. Mm -hmm. ja. Så när vi vill ha fest, då, är ju, då köper vi inte sötsaker och bullar och sånt. Mm. Utan det är ju sånt här bröd. bröd och ost ja. och smör. Och. Ja, det är ju mm. fantastiskt. Men känner du, Men smart, har, du har du fått tag i det här smöret då? För det jag har gjort det. Du har gjort det själv? Jag, jag köper grädde och sen låter det stå ett dygn ute. Och sen bara vispa, vispa, Nä, vispa. vispa. I butiken, eller går det till butiken eller till någon? Mm, ja, men jag, alltså, jag, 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 jag reser mycket runt om i landet mm. och jag får ta på, eh, och drömmen är att de där produkterna skulle finnas i livsmedelsbutikerna. Men det är, det är inte lätt. Vi måste börja med att informera, att fler lär sig, fler engagerar sig, fler bryr sig. Och stötta de där producenterna. För det går att göra eh, på, på det sättet. Och det blir, det är, det är dyrare, men man får så mycket mer för pengarna. Ja. Det är, det är som men vad sa du? Hur gjorde du smöret? Nu då? Du köp... Man vispar grädden, ja. tills den börjar bli för tjock, för tjock, för tjock. Ja. Sen plötsligt kommer kännmjölken bara, bara läcka ut. bara läcker ut. sen man gör man under, under kranen, och sen tvättar bort den. Tillsätter ja. av tafsalt. Sen lägger den i små burkar. Ja. Och sen Så jag gör så här massor i taget. Så jag har fem, sex burkar. Och sen ja. kan jag ta fram en. Den kan stå framme hela tiden. Just det, Den har naturliga mjölksyra bakterier, ja. naturliga bakteriaflora från mjölken. För kossorna är ett bra. För du köper inte pasteuriserad mjölk då? Nej. Nej. <laughs> Nej. Men det är förbjudet att köpa opastöriserad mjölk. Så alltså det är inte förbjudet inte helt. Något. Men samtidigt man ser man att det finns stora hälsofördelar fördelar att, att äta och dricka opastöriserad mjölk. Ja. Och att om... Alltså det här är också en debatt som är väldigt intressant, som jag hoppas vi kan ha här någon, med någon som är väldigt duktig på, på mjölk och mjölkkvalitet. Ja. Mm. Är det någonting du vill tillägga? Någonting som du, är, du är inte pratat om? Som ja, du jag, jag tänkte fråga, om jag ta hem det här? Du, du får ta hem den. Det är min present till dig som tack för att du har tagit dig tid att vara med här. Uh, ni får Ni jättegärna kommentera, skriva vad ni tycker om avsnittet om vad vi har tagit upp för punkter. Det här är en debattplats där vi kan ju skapa dialog, kunskap, men också alltså, prata klarspråk. Glöm inte att likea, tummen upp. Det är så det funkar om fler ska kunna få titta på det här. Och gärna följ youtube-kanalen eller den här poddavsnittet. Och tänk på att på youtube finns massa extra material. Som till exempel hur man startar en surdeg, eller hur man gör sin första deg, och vilket mjöl man ska välja, och vad fan är kulturspannmål? Ah. Så det borde alla veta. Tack för att jag fick vara med. Tack. Jättekul. Tack så mycket. Och fortsätt kampen mot <laughs> fusk. Ja, vi, vi, vi är soldater i den. Tack så mycket. Tack. Mm.